Välkomna allesammans, ni tittar på Vision Sverige och vi sänder ifrån våran studio i Stockholm här den här måndagskvällen. Jag är full av förväntan och jag hoppas också att du där hemma är full av förväntan på den här kvällen. En förväntan på Jesus att han vill komma och möta med oss och tala till oss den här kvällen. Förutom våran Herre Jesus så kommer ni också få möta Lasse Pettersson. Som är både programledare här men också pastor i Freelane Church. Vi kommer också få möta Peter Nordberg som också är pastor i Freelane Church. Och vilken välsignelse att få möta två fantastiska pastorer den här kvällen som kommer att dela utifrån sina hjärtan. Vad Gud har lagt just på deras hjärtan för den här kvällen. Innan jag åkte hit så fick jag ett bibelord. Och jag skulle gärna vilja dela kort med det innan vi går vidare. Och det är från Johannes evangeliet, kapitel 6 och vers 66. Och jag hoppar in lite grann i slutet av det här kapitlet. Och i kontexten så handlar det om att Jesus han undervisar en större mängd av hans lärjungar. Och många av dem tycker att det är lite tufft det han undervisar. Och kan liksom inte smälta det han säger och börja lämna honom. Och då så säger han till sina närmsta lärjungar. Efter detta drog sig många av hans lärjungar tillbaka så att de inte längre följde honom. Och då så frågade Jesus de 12. Inte vill också ni gå bort? Simon Petrus svarade honom. Herre, till vem skulle vi gå? Du har det eviga livets ord. Jag tycker det är så starkt att oavsett vad vi får möta, oavsett ibland kanske vad vi tycker är jobbigt när våran Herre kommer och vill att vi ska ändra saker och ting, så var skulle vi gå någonstans? Vi har ingen annanstans att gå än till Jesus Kristus, för han är den som har det eviga livets ord. Han är den som har den enda sanningen. Han är sanningen, vägen och livet. Och det är det som vi på Vision Sverige vill hålla fasta vid. Oavsett hur världen ser ut, hur samhället förändras eller hur Bibeln ifrågasätts, så finns det ingen annanstans vi kan gå än till Jesus Kristus. För det är han som är sanningen. Det är han som har det eviga livets ord. Och det är det som vi längtar efter att du också ska få upptäcka den här kvällen. Att du kan komma med en förväntan till att vara med i våra sändningar på kvällarna. En förväntan på Jesus. En förväntan på det eviga livets ord. Att det ska tala till just dig. Att du kan förvänta dig att den kan komma in i ditt hjärta. Och förändra ditt liv, din situation och din framtid. Så varmt välkommen till Vision Sverige. Från Stockholm den här kvällen. Och vi kommer vara strax tillbaka efter den här lovsången. Med vår första gäst Lasse Pettersson. Välkomna tillbaka allesammans. Ett mycket varmt välkommen till Vision Sverige den här kvällen. Och jag har glädjen att sitta här med Lasse Pettersson. Som jag samarbetar mycket med på Vision Sverige. Men du är ju mycket mer än så, Lasse, eller hur? Ja, det är väl. Det är vi väl alla. Ja, ja, det är vi alla. Ja, men vem är du lite kort först? Ja, vem jag är? Oj, vilken fråga du börjar med. Ja, vi måste ju börja tungt. Pang på tungt här. Med artilleriet ja, på. Ja, det kan man svara på många olika sätt. Men vad gör du idag först lite kort? Var bor du? Ja, jag bor i Kungsängen och har bott där länge. Mm. Lite nordväst om Stockholm. Liten pärla. Nära Mälaren. Där man kan segla. Om man har en pappa som äger en segelbåt. Till exempel. Vilket jag har. Men där har jag bott sedan jag var 6 år. Tänkte jag alltid att jag skulle ut och inte bo i Sverige utan bo överallt utom i Sverige. Så jag är själv förvånad att jag nu 50 år senare bor kvar. I Kungsängen. I Kungsängen, ja. Så där bor jag med min familj, mina 4 grabbar. Så har vi en extra grabb också. Så att det är mycket brottning i huset och ja, det blev aldrig någon liten sån här prinsessa. Okej. Okay. Så
är vi tillsammans med i en kyrka som ligger i Upplands Väsby som heter Free Lane Church. Där jag också är pastor. Tillsammans med Peter och Liselott Nordberg. Mm. Hur länge har du varit pastor i Free Lane Church? 6 år tror jag det är nu. Sen vi startade den. Mm. Och du var med och grundade församlingen? Ja, det var jag. Vi startade, vi fick som ett litet startkit från Gud kändes det som. Med några lovsångare, lite barnkyrka och ett kulturhus som de precis hade byggt i Upplands Väsby som vi kunde hyra in oss i. Ja. Jättefin plats och jättebra start för oss. Mm. Så där har vi slagit rötter och vuxit sedan dess. Mm. Det känns som nu är vi planterade och klara. Så man, jag har varit med och plantera en kyrka. Ja. Det är kul. Det är fantastiskt kul. Jag tänkte fortsätta med det. Ja. Så det började i Kungsängen från du var 6 år. Och nu är du pastor i Free Lane Church som ni har haft i 6 år. Ja. Ja. Men någonstans på vägen där så mötte du Gud. Ja. Hur gick det till? Oj, ja. Det var ju en lång resa. Jag tror alltid jag har tänkt på existentiella frågor. I alla fall jag inte kallar dem det fina ordet då. Men jag har alltid haft mycket sådana här ideologiska frågor inom mig kan jag säga. Så jag har tänkt på hur världen, hur det ligger till. Så här. Men jag tänkte alltid att det här med kristendom var luren drejer i. Men jag var öppen för andliga ting. Och sökte både det ena och det andra. Och som någon sa när jag väl blev kristen. Vilket jag blev 14 februari 1992. Okay. Mm. Då tog jag ett beslut att följa Jesus och ge mitt liv till Gud. Men resan... Vad hände just 14 februari? Vad var det som... Ja, då var min brottningskamp. Liksom hade något slags vägs ände. Och, kulmen. Ja, kulmen. Jag hade en inre brottningskamp. Därför att det är en sak att tro på Gud. Det gjorde jag. Jag hade mött honom. Kände honom inte, men jag hade mött hans kraft. Jag hade märkt av hans närvaro vid flera tillfällen i mitt liv väldigt konkret. Och jag tror att många går omkring kanske i Sverige och tror på Gud. Men det är en helt annan sak att låta Gud vara Gud i ditt liv. Om han är Gud så får ju det väldiga konsekvenser i ens liv. Och de där konsekvenserna hade jag liksom hållit borta. Jag vill inte ha en ny boss i mitt liv. Och det är ju så för väldigt många tror jag att man lever i ett uppror mot Gud. En slags vrede, ilska, frustration mot Gud. Kom inte här utan jag klarar mig själv. Det är som en... Sen förstod jag ju när jag började läsa Bibeln att det är grundsynden. Ja. Jag var inte så unik kan man säga, utan det var just det här att förneka beroendeskapet av Gud på något sätt. Ja, sätta sig själv på Guds plats. Det kanske man inte går kring och tänker att man har gjort. Men jag förstod ju efteråt att det var precis det jag hade gjort. Jag ville vara självständig, jag ville vara min egen källa, jag ville inte vara skyldig Gud någonting. Men alltså jag i verkligheten redan var skyldig allt. Annars hade jag inte haft något liv överhuvudtaget. Så att den här... Jag försökte spåra bakåt så här. När jag väl kom till tro. Som man kan kalla det. Man kan kalla det många olika saker. Men hur många gånger hade jag hört talas om Jesus. Och Gud och frälsning. Och sådana saker. Och det var nog ganska många gånger ändå genom olika sånger i skolan. Och Lucia. Okay. Det var ganska konstiga fraser som swishar förbi. Ja. Som man inte riktigt greppade. Men så kom jag också en väldigt tydlig. Det var utanför Konsum så träffade jag. Jag minns inget ansikte. Det var en äldre dam som var säkert över 30. Hon kände som en dam då i alla fall. Ja, precis. Jag var 10. Ja. Så att alla var gamla då. Nej, kanske var jag yngre ändå. Men då fick jag ett traktat i handen. Den här, jag vet, det är nog många som har sett det. 4 andliga sanningar heter det. Mm. Och det är som tur var även bilder i det där.
Och det var flera av de här bilderna som hoppade in och satte sig. Det var en bild med ett hjärta och så stod det bara jag. Och sen var det bredvid så var det ett hjärta där det stod jag och Jesus. Så enkelt. Mm. Det är ju så enkelt. Ja, det är så enkelt, absolut. Och på en annan bild så var det en bild, jag tror att loket drog, vagnen drog loket. Men så var vände det på andra bilden och så stod det Jesus på loket som drog vagnen. Vilket kommer först, så att säga. Också en jättebra bild. Det kanske det var någon till där, men det kommer jag inte ihåg. Men det där hoppade in i mig och var kvar där och bearbetade mig, tror jag. Och sen var det en period när en del av mina vänner, det kanske finns någon händelse här emellan. Jag konfirmerade mig, gjorde jag också, men då fick jag inte höra mycket av evangeliet faktiskt. Jag fick lära mig lite namn på olika lärjungar till Jesus. Och så var det en kille på ett läger som förklarade att det finns en avgrund. Och det finns bara en bro som räcker över. Det är korset. Mm. Och då tyckte jag, han är lite väl radikal, den här killen. Men han var ju den enda som egentligen delade lite evangeliet med mig där. Så det var bra. Men sen började en del av mina kompisar, det gick olika små vågor i Kungsängen. Där en del ungdomar blev frälsta, de kom till tro. Sen tror jag inte att någon riktigt tog hand om dem, så jag vet inte riktigt vad som hände med alla där. Och bland annat en kompis till mig då som hade vuxit upp, haft väldigt mycket roligt med. Men som våra vägar hade skilts åt lite grann. Så han gick djupare in på liksom brott och droger och sådär. Och så var det ytterligare en kompis som jag konfronterade en kväll och frågade sig, men vad är det? Du beter dig lite annorlunda. Har du blivit kristen eller någonting? Jag vet inte varför jag anade det. Men det var lite sån här, det var lite sånt där i luften där ett tag. Och då sa han, ja, jo. Ja, men vadå, ber du och sånt där? Ja. Han var lite så här, lite vek. Lite vek, ja. Så men vem är det som har lurat dig, frågade jag så här. Ja, det är Petter som. Och ta hit han då, så tog han dit Petter. Petter Nygaard, om du någonsin ser det här, tack. Så han kom till källan där hos min kompis och jag började smattra på honom riktigt ordentligt med olika, som jag tyckte, väldigt kloka frågor och ifrågasättanden av tron och att Gud ens existerar och allt sånt där. Och han, jag vet inte, han hade inte så briljanta svar, men han sa så här som att Jesus och något om Jesus och Jesus. Och mitt i den, när vi var där i källaren, då är jag, tror jag, 15 eller 14 eller något sånt där. Så kommer en så stark närvaro av någon eller något. Mm. Så att jag blir alldeles tagen. Och jag tystnar för första gången den kvällen. För att jag tänkte, om jag säger någonting nu, då kommer jag börja gråta. Det är liksom inte läge här framför mina kompisar. Så jag blir tyst och lyssnar på honom. Och han berättar om Jesus. Och han glömmer berätta liksom lite grann, så här gör du nu. Nu kan du ta emot Jesus och nu kan du börja vandra med honom och lära känna honom. Han kom aldrig så långt. Nej. Men jag gick hem på kvällen, på natten. Det var en så här stjärnklar natt. Helt skakad. Jag var skakad till liksom grunden av mig själv. Och det var just för att du hade upplevt en närvaro. Ja, det var det. Det var inte bara ord. Det var sån kraft. Det var liksom, diskussionen var slut. Det fanns inte utrymme för några larviga frågor längre. Så jag tänkte bara nu så här, vad gör jag nu? Vad gör jag nu när allting är helt nytt? Vad gör jag nu när alla förutsättningar har ställts på ända och ja, jag kan inte längre tänka som, vad gör jag nu? Jag var förbryllad. Jag kom hem på kvällen och så tänkte jag så här, ja,
är jag kristen nu eller vad är det här? Gud finns ju. Det var jag bara konstaterade det. Det var inte en fråga längre. Utan nu var det mer, vad gör jag med det? Och så tog jag fram min konfirmationsbibel ur hyllan och så dammade av den. Inte, läste, inte en sida hade jag läst. Och så slog jag upp och så läste jag Korintierbrevet. Ja, läste det. Förstod ingenting faktiskt. Men när jag läste Jesus eller Kristus, då skakade hela jag. Jag vet inte om det var min insidan eller om det var hela min kropp. Jag bara skakade och tänkte så här, bara, oh, vad är det? Jag bläddrar några sidor till liksom och åt något av hållen. Romarbrevet förstod jag lika lite, men när jag läste Jesus så bara infann sig det här igen. Och jag var som en blöt fläck, tänkte, vad gör jag med det här? Och så kom en så konstig tanke också till mig. Jag hade aldrig sett någon predika sådär annat än en präst kanske under dop eller sådär. Jag tänkte såhär, nej, jag kan ju inte stå på gatan och predika om Jesus. Det var liksom det som var frågan där på det var som att det kommer en kallelse. Bara helt direkt. Helt direkt bara så här. Och jag kände så anspråk på mitt liv. Alltså, någon vill ta hela mitt liv. Jag kommer att tänka på det här bibelordet när du pratar om det. Att, som säger att vi inte utvalt honom utan han har utvalt oss. Och var det så liksom du upplevde det? Det var verkligen så. Det var inte så att jag kunde sitta där och placera in honom där och då i något litet hobbyfack. Jag skulle ju kunna ha religion som en hobby också. Jag spelar i basket, jag håller på mycket med drakar och demoner rollspel. Jag håller på mycket med busar. Och så kan jag ha lite religion vid sidan, vore kanske kul också. Det var inte så det var. Det var det enda som gällde, var den här närvaron som ville ha hela mig. Och där gjorde jag en underlig sak. Jag tror jag blev så rädd, så överväldigad. Feg egentligen. Det står ju i Bibeln att man kan bry sig mer om vad människor tycker och tänker än om vad Gud tycker och tänker om en. Men jag tänkte så här, jag tror jag till och med stod på knä redan där då, vid min säng. Och så tänkte jag så här, nej. Alltså nej. Svaret på frågan som var där blev nej. Jag vågar inte för vad alla ska tänka och tycka. Sen stoppade in Bibeln i hyllan igen. Och det var ju hemskt nu när jag tänker efteråt. Men det ändrade inte på den här upplevelsen jag hade haft. Och varje gång som jag sen var full, då var jag kristen. Jag liksom var, när sådana här rädslor släppte. När jag var ute och festade och sånt där, då pratade jag jämt om Gud. Och med min kompis som också hade mött Gud på ett konstigt sätt. Han var på ett pendeltåg. Han hade ett så här hårdrocksband. De var ett satanistband riktigt sådär. Men de kallar sig Kain. Den första mördaren i... Kain, oh, okej. Okay. Hoblo Kain. Första mördaren i Bibeln. Det var namnet på deras band. Håll den tanken lite grann. Vi ska strax... Underbart att få lyssna till... Lasse och den radikala frälsningsupplevelse som han fick uppleva i väldigt ung ålder. Och han också hur han ställde sig inför frågan om att bli kallad att i väldigt ung ålder också. Men vi ska gå till en sång så vi är strax tillbaka så ska Lasse också få dela mer utav sitt liv. Men också det här med Kain och hans kompis spännande band där och få presentera det. Eller berätta om det här lite mer i detalj. Så gå ingenstans så är vi strax tillbaka. Välkomna tillbaka till våran studio här i Stockholm. Jag sitter med Lasse Pettersson, pastor i Free Lane Church. Och vi har fått i början här lyssna till hur Lasse fick ta emot Jesus i tidig ålder. På ett radikalt sätt. Och innan sången här så avrundade lite grann med din kompis speciella... band. Ja. Vi kanske kan gå vidare där. Ja, än så länge i historien så är inte jag frälst. Okej. Okay. Jag bara mött Gud. Förstått att han finns. Men jag har inte gett mitt liv till honom. Så
Det kändes så radikalt. Ja, det var så radikalt. Det, så det var... Men det är också kanske säger någonting om människan. Hur man funkar. Att bara för att Gud, man får bevis för att Gud finns. Jag tror att människor får bevis hela tiden. Det står ju i Bibeln att hela skapelsen är ett bevis. Mm. Så att man får ett bevis på Gud, eller en för en själv i alla fall ett personligt bevis, betyder inte att man accepterar Gud. Ja, det är lite grann det här också med hur ordet sås och det hamnar i vilken, olika jordmån kan man säga. Ja. Och det har inte riktigt hamnat i den jordmånen som... Ja, jordmånen var inte klar riktigt, den var inte riktigt klar men den var under bearbetning som tur var. Mm. Så det var en lång process, men det är tydligt att Gud har gett människan en fri vilja. Och att det här inte är någon tvång. Mm. Samtidigt så är det inte heller någon kompromiss från Gud. Utan det är verkligen en fråga. Vill du göra mig till Gud igen i ditt liv? Och där var inte jag. Men jag kom dit, kan jag ju säga. Det kanske folk redan har anat som jag är pastor. Men, men i alla fall så hade jag den här roliga kompisen som jag hängde väldigt mycket med. Och han satt på ett pendeltåg och han bland annat liksom illustrerar lite grann hur hans inställning till Gud var att han hade det här satanistbandet som heter Kain. Det var inget satanistband, det var bara ett hårdrocksband som hade ett coolt namn då. Mm. Och då var det den första mördaren i Bibeln. Och han satt och trodde inte på Gud, fick ett traktat i handen och läste det och 14 sekunder senare trodde han. Han läste det och tänkte så här, det här är ju sant. Så mellan Kallhäll och Kungsängen så blev han troende. På pendeltåget. Mm. Det var bara, jaha, det här är ju sant. Lite likadant som vad gör nu då? Och så han hade lite jobbigt med att spela i det där bandet sen. De hade jag måste bara berätta den här roliga spelningen de hade i aulan där i skolan. Var en kille som man skulle satsa extra mycket på den här spelningen. Så han hade tejpat fast med silvertejp såna här rökgranater runt vaderna här, anklarna. Så det var avancerat. Ja, det var avancerat. Sen tände han på den där mitt i konserten och det liksom rykt åt alla håll och kanter och alla... stod där och tyckte det var helt fantastiskt. Och så bara blev det mer och mer rök. Och folk tänkte, vänta, det här är inte bra längre. Och så började han liksom tänka, han showar, men nej, han brinner mer. Så där smälter han strumpor. Och han hoppar upp fram och tillbaka och försöker få av det. Alla tror att det är en del av showen, liksom okay. Bästa de har sett på länge. Men det var egentligen att hans strumpor smälte ihop med hans hud i den här rökgrejen. Det var en fantastisk konsert tyckte alla efteråt. Men han vaknade också på kvällen, mitt i natten. Han borde ju få veta om det här själv såklart, Thomas som han heter. Men han vaknade på natten och tittade upp. Och sa han, Jesus satt i stolen bredvid. Så jag vet inte om de pratade eller inte, men han somnade om. Och så han blev ju troende före mig faktiskt. Och där så blev han också helad. Han hade ett knäproblem och det bara var borta. Sen en dag bestämde han sig för att inte tro längre på Jesus. Så då, någon dag senare hade han ont i knät igen. Så han var lite fram och tillbaks där. Och det var inte så himla lätt att vara troende i Sverige på den tiden. Det var så... Man blev hånad i skolan av att ens tro på Gud. Det var väldigt gudsfientligt skulle jag säga i uppväxten där. Man kände verkligen av att människan hade tagit Guds plats. Det var inte godkänt att tro på Gud så här, offentligt särskilt. Så var det en hemlig privat sak så där. Men det var ju lite en parentes där. Men så, jag gick i många år med den här våndan av att jag visste egentligen vad som var sant. Men jag lät inte det... Var du rädd för vad du skulle innebära liksom då att säga fullt ja till Jesus? Eller? Ja, dels visste jag inte riktigt vad det innebar. Mm. Vad Jesus hade för... Eller vad Gud hade för tankar och planer och sådär. Och vem han var riktigt så här. Jag kunde ju känna en saknad av att en del gick i kyrkan och hade någon slags gemenskap runt tron. Så det kunde jag känna fattades i mitt liv. Jag har inte sett något exempel på en sån gemenskap egentligen. Om jag var på en gudstjänst i Svenska kyrkan så satt ju så
gamla människor där. Så att jag tänkte, det är inte sån här riktigt jag tänker på. Men jag kände på mig att det fanns andra kristna gemenskaper. Så den här den liksom frågan fanns kvar. Jag kände en av de saker som jag saknade också i mitt liv, det var mening. Jag ville egentligen, jag gick och drömde. Robin Hood var min hjälte. Så här. Det var ett bra exempel på hur jag ville vara. Jag ville ställa saker till rätta. Jag var väldigt så här, idealistisk i mina tankar. Vid något tillfälle så jag hade lyssnat på Pink Floyd som sjöng "The root of all evil today is money". Och då bad jag faktiskt en bön så här: Gud, ge mig aldrig några pengar. I Bibeln så står det ju inte att roten till det onda är pengar. Nej. Det står att kärleken till pengar är roten till allt ont. Men jag tror att djävulen hörde den där bönen. Och det var också en del av min resa. Att jag fick faktiskt stora ekonomiska problem. Mm. Det där var kraft i det som jag talade ut där. Jag drog på mig något skit. Mm. Så jag hade aldrig några pengar. Jag hade alltid liksom stolpe ut och det var som hål i fickorna. Det gick alltid dåligt på det ekonomiska, fast jag tyckte liksom att jag ska ordna till det här snart. Men jag ordnade aldrig till någonting. Men när jag gick i den här liksom, i flera år, hade haft den här starka upplevelsen, såg flera bli kristna, hade fler andra såna här upplevelser att Gud finns verkligen. En annan av mina kompisar, han överlevde 5 helt otroliga grejer liksom. Sista var att han hoppade från 6:e våningen och landade i några buskar, och hans mamma hade hela tiden bett för honom. Och han överlevde, och sen jagade han mig med på kryckor så här, skulle berätta om Jesus, för då där han behövde komma till den punkten innan han omvände sig. Så att han och hans familj, de var en del av de som liksom predikade för mig så där, och jag kände mig jagad av det här beslutet. Jag visste att Gud fanns. Jag visste att det fanns någonting mer att leva för, men det var svårt att ge sitt liv. Fastän mitt liv mer och mer blev konstigt nog. Jag kommer från liksom en ordnad fin uppväxt, jättefin familj, men mitt liv blev kaos. Mm. I relationer och i ekonomi, och jag ville mycket och det blev så lite hela tiden. Så där var jag ungefär 20 år. Så du då, levde på det sättet kan man säga, ja, 20 års tid. Nej, till jag blev 20 från 14, okay. Så i 6 års tid så där. När jag trodde på Gud rent intellektuellt, men inte hade svarat ja på den här frågan om jag ville ge hela mitt liv till honom. Ja. Men sen tyckte jag ju att mitt liv var mindre och mindre att ha också. Vad vill du ens ha det liksom? Jag började känna mig liksom lite så här, jag vet inte, maläten inför Gud. Men också kanske mer och mer ödmjuk inför att jag kanske skulle behöva lite hjälp här, en liten push i rätt riktning, tills jag fixar till det bara, Gud. Så att, och jag, i den där vevan så mötte jag på några som gick på en bibelskola. Jag sålde dammsugare. Jaha. På dörr. Bling, bling. Och sen efter det så sålde jag böcker. Jag bytte där mitt i. Och då träffade jag ett par som gick på bibelskola. Jag fixade jobb åt dem också med samma sak. Så jag började jobba med dem. Och på kvällarna där så hamnade jag hemma hos dem och drack te. Och så ställde jag massor med alla de här frågorna igen. Om det är si och varför inte så. Och till slut jag bara var så trött på mina frågor. Jag orkade inte med mig själv. För jag visste att jag är bara feg. Jag vill bara inte ta det här beslutet. Du visste riktigt om svaret på frågorna redan egentligen. Eller? Ja, och det var liksom. Jag kände att. Det var en process här uppe. Den kom liksom inte riktigt framåt. Men här var en annan process. Jag tycker man kan se det i evangelierna också, hur Jesus ibland inte svarar på den här frågan som ställs, utan han svarar på frågan som ställs där inne. Han hoppar över det där och så bara talar han rakt in i hjärtat på en människa. Så var det nog lite där. Att man tror ju egentligen inte med sinnet, utan det är med hjärtats tro. Ja, du kommer till den här punkten när hjärnan kan ta dig en bit och du kan ju få höra
Så det finns ju fantastiskt mycket. Det finns ju inga rationella skäl till att inte tro på Gud. Som en del kanske tror. Det mest rationella man kan göra är att tro på Gud som skapare, som alltings ursprung och så vidare. Men det är inte det som ändå för dig in i den här relationen. Jag tror att det är precis det som så Gud har gjort det. Så jag kände mig som likadant när man är på ett badhus och ska gå upp på trean första gången. 3 meters svikten och hoppa. Första gången så gick jag bara nej. Och så bara, men jag vill ju, men nej. Och sen så höll jag på så där. Och likadant var det med det här med Jesus. Jag bad nästan den här, de sa att man kunde be en frälsningsbön. Och jag förstod inte riktigt vad det var, men jag sa, Gud, nej. Sen en kväll så sa jag, Gud, ja. Ja, ja. Om du vill ha mitt liv, ta det. Det var verkligen, jag bara gav upp. Gav mig. Sa ja. Jag menade det från hjärtat. Det var inte en vackrare bön än så. Och sen kände jag så här, för jag hade upplevt liksom Guds närv, Guds kraft flera gånger. Men då upplevde jag inte riktigt någonting. Så jag tyckte, händer det ingenting nu liksom. Nu tänkte jag så här, bam, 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 eld och vush, så där. Men där satt jag i min lägenhet. Men så gick det några minuter. Så kände jag. Och nu säger inte jag att man behöver känna någonting. En del har inte upplevt det i känslorna på det sättet. De har tagit det beslutet och fått en tro i sitt hjärta som har burit dem in i den här relationen. Men hos mig började det bubbla. Och bubbla. Och bubbla. Och jag blev översvallande glad. Jag blev så glad. Så jag gick och skrattade ensam i den här lägenheten. Och så kände jag någonting som jag inte hade känt i hela mitt liv. Det var frid. Jag hade kunnat känna lycka så här när jag var ute och fiskade eller någonting. Så här, och solen lös och så här. Men det var inte samma sak. Det här var mycket djupare. Frid heter det. Så att det där den kvällen, och det var den 14 februari 1992. Runt 7 där på kvällen någonting. Wow. Så sa jag ja. Äntligen. Och då, hur många år hade det gått då tills från första mötet? Ja, då var det kanske 6 mötet. År eller någonting. 6 år, ja. Och jag blir lite nästan så här rädd efter att tänka så här, jag kunde ju sagt nej. Jag var på väg och ja och nej. Det var verkligen en kamp alltså. Ja, men där och då sen så jag tänkte, jag håller på att bli knäpp. Men det struntar jag. För det här är helt fantastiskt. Jag har aldrig känt något sånt här någonsin. Så dagen efter sen så berättade jag då att jag frågade dem, kan man bli det där fräls? Själv? Ja, jo, ber man den här bönen från sitt hjärta så blir man, ja, då är jag det nu. Och ja, sen fick jag frågan. Då följde jag med dem till kyrkan ikväll, onsdag kväll. Och en församling som heter Arken som låg ute i ett industriområde. Som jag bara hade hört mystiska saker om. Men inte riktigt brytt mig om. En del hade väldigt starka åsikter om att de fanns där. Eller, ja, sådär. Men det hade inte jag riktigt. Men jag hamnade där. Och så sa en mannen som predikade att är det någon här som vill ge sitt liv till Gud? Och då, alltså, då igen, jag blev alldeles skakig. Och jag vågade inte gå fram. Tänkte, han kan inte veta att det är jag. Sen så förstod jag att jag var den enda nya där. Så att alla visste att det var mig det handlade om. Men då vågade jag inte igen. Det bara liksom så här, jag blev så där feg igen. Och då hade jag som fruktansvärd syndanöd efter det. Jag tänkte, nej, nu har jag gjort det igen. Liksom så här. Men du hade sagt ja till Jesus själv. Ja. Och sen när du var på det här mötet så kom den här frågan igen. Ja. Kände du behov av att säga ja igen då? Jag kände väldigt lite behov av att säga någonting där. Ja. Men frågan var lika stark som den här gången. Ja. 6 år tidigare. Och jag förstår ju sen att det är en väldig kraft i att bekänna sin tro inför människor. Och att det där var liksom en frihetsgrej jag behövde göra. Det var verkligen en del av att jag tog det här steget. Så sen följde jag med samma vecka på söndagsgudstjänst.
Och jag hör, jag har ingen aning om att predika om. Jag bara visste att det här är, jag har redan bestämt mig. Mm. Jag ska bekänna Jesus liksom. Så han kallade fram till förbön för jag vet inte vad. Men helt plötsligt stod jag ensam där framme. Liksom, och han undrar väl vad jag gjorde där. Men han liksom, ja bra, bra, stå kvar här du. Och sen så kanske han kallade fram för de som ville ha bön för något annat. Förbön för annat. Så där bekände jag Jesus då. Mm. Offentligt kan man säga. Vilket var jättebra. Så fortsatte jag bara göra det. Och jag kom i sådana situationer att jag var tvungen hela tiden att säga ja, jo, det stämmer. Det ni har hört, ryktena ni har hört, stämmer. Precis, du behövde bekräfta din tro om och om igen. Så underbart. Nu har vi kommit till där Lasse har blivit frälst. Och gått från den här starka upplevelsen i tidig ålder. Och sen tog det hela 6 år innan du verkligen sa ja till Jesus. Mm. Och vi ska fortsätta med Lasse alldeles strax. Men vi ska gå till en sång. Och innan vi går till den här sången så vill jag bara läsa ett litet kort bibelord här. Och det handlar lite grann om våran tv-kanal som vi känner att Gud har kallat oss till. Att driva och att förkunna ut evangeliet, det glada budskapet om Jesus Kristus. Precis det här budskapet som Lasse har vittnat om, hur det förändrade hans liv. Och vi har en längtan att det här budskapet ska bara få fortsätta predikas ut över det här landet. Att det ska nå ut till varje människa, ska få möjligheten att säga ja till Jesus Kristus. Och vi bygger på någonting som kallas för Nehemjas mur. Och inom Vision Sverige så är det, kan man säga, ordet eller namnet på våran ekonomiska grund som vi behöver varje månad för att vi ska fortsätta kunna sända ut namnet Jesus över Sverige. Och jag skulle bara vilja läsa en kort vers här ifrån Nehemja kapitel 4. Ni vet, Nehemja fick kallelsen, Gamla testamentet, att gå tillbaka till sitt hemland och bygga upp Jerusalems fallna murar. Precis så på den tiden så predikade man om att en messias skulle komma. Och man var i templet och man undervisade och väntade på att messias skulle komma. Precis som att vi väntar på att Jesus ska komma igen. Så är vi här och predikar sanningen om Jesus Kristus. Och det står så här i kapitel 4, vers 6. Då säger Nehemja så här. Vi byggde på muren och hela muren fogade samman till halva sin höjd. Ty folket arbetade helhjärtat. När folket arbetade helhjärtat så fogades muren samman. Och på något sätt så när jag läste det idag så kändes det som oss, vi idag. På den tiden så byggde man med fysiska stenar. Men idag i det nya testamentets tid så är det vi, församlingen, de troende som är levande stenar. Tänk att vi kan få komma samman och jobba helhjärtat för att nå ut med evangeliet tillsammans. Och om vi går helhjärtat tillsammans, vi som är partners, vi som är tittare här ikväll och vi som arbetar på Vision Sverige, så är vi med och fogar samman den här ekonomiska muren som vi behöver ha för att kunna sända tv och vara en tv-kanal. Och jag vill uppmuntra dig att vara med oss här ikväll. Jag vill uppmuntra dig att vara en levande sten som är med och verkar för att bygga den här muren. Nehemjas mur och foga och vara helhjärtat vara med i kallelsen att sprida Jesus, det glada budskapet över Sverige. Vi kommer att gå till en sång nu så är vi strax tillbaka med Lasse Pettersson igen. Nehemja bad om att få resa till Jerusalem. Han hade som uppgift att återuppbygga Jerusalems murar. Och han klarade det på endast 52 dagar. Nu ber vi dig att vara med och bygga kanalen. För 500 kronor per sten så byggs den ekonomiska muren runt
till Vision Sverige. För vi önskar att flera människor ska få berätta om sitt vittnesbörd som kan beröra andra. Att utrusta människor i Guds ord genom undervisningar. Vara med och hjälpa dem som är i nöd. Var med och bygg vår ekonomiska mur så att vi kan fortsätta att förmedla Jesu kärlek. Välkomna tillbaka allesammans. Ni tittar på Vision Sverige och jag sitter här tillsammans med Lasse Pettersson och precis fått lyssna till hur han har tagit emot Jesus och fått börja bekräfta honom inför människor. Oerhört uppmuntrande och spännande att lyssna till dig, Lasse, om detta. Men hur kom det sig sen att du gick vidare nu och du växte din tro och idag är du pastor? Hur kom du att Gud ledde dig in på den vägen? Ja, först och främst så kom jag in. Dels var det en period av väldig förälskelse. Jag var djupt förälskad i Gud. Djupt förälskad och gick djupt. Det var det, liksom det enda, vet, när man blir förälskad så är det enda som gäller. Men det känns som att du fortfarande är det. Det liksom utstrålar på dig. Jag blir det nu igen. Jag sitter här och pratar om det. Det är därför det är så bra och vittna om sitt liv och berätta vad Gud har gjort. Men den perioden var ju enastående, fantastisk och omtumlande och nyorienterande. Och jag tror att jag skulle inte riktigt, jag vet inte var jag skulle ha hamnat om jag inte också hamnade i det som jag pratade tidigare om, nämligen en gemenskap, en kristen gemenskap. Jag hittade ett kristet hem, ett andra hem kan man säga. Och i en period så var det där mycket viktigare än mitt andra hem. Det var där jag liksom blev uppfostrad, hade min andliga barndom. Och det var en tid också som jag inte visste att den var. Jag visste inte hur pass annorlunda den var. Men det var en tid i det som kallades trosväckelsen. En period då mycket prat om livets ord och trosrörelsen och sådana där saker. Och jag hade väl inte riktigt tänkt med på det där. Jag fick höra talas mer om det då. Och att det var kontroversiellt på något sätt. Men det hade väldigt lite betydelse för mig. Utan jag hamnade i en gemenskap. Det fanns en bibelskola i den församlingen som heter Arken där jag hamnade. Och jag frågade liksom, jag hade den här enorma hungern på insidan. Så jag frågade det här paret som hade lett mig till Gud. Som också blev som mina andliga föräldrar fastän de var yngre än vad jag var. Verkligen tog hand om mig och ledde mig och sa åt mig, gör så här. Så i snitt går en kristen minst en och en halv gång i kyrkan varje vecka, sa han. Ja, då gjorde jag det. Så vi kan dementera här just nu att det är viktigt att ha andliga föräldrar också när du tar emot Jesus. Det är oerhört viktigt och det var det som hela tiden höll mig på banan. För jag var själv ganska hit och dit och fram och tillbaka. Så mina kompisar som det var en som kom och sa så här, ja det är snart över här, det är bara senaste rycket. Han är ju en, vad sa han, en vilsen själ i en stor något sånt där. Så snart skulle det här vara över och det skulle lugna ner sig om 3 månader ungefär, sa de. Så att, men det här bara fortsatte och jag hamnade i den här gemenskapen som jag sen skulle beskriva som att det var en väckelsemiljö. Människor hade kommit loss från det de stod i. De hade kommit till den här platsen för att de var längtade efter mer av Gud. Få vara mer hängivna i sin tro. Ta den på allvar. Ge mer. Ett större, starkare gensvar till Gud. Andra saker hade tappat värde kanske då på något sätt. Absolut. För att de hade ju släppt karriärer. Flytta kanske från platser där de hade levt i många, många år. Och vänskapsrelationer och släktrelationer. De sålde sina hus och sina bilar och kom och skulle gå på bibelskola. Och den där var ju min självklara miljö att växa upp i. Och jag började bara några månader senare i något som hette bibelskola. När jag frågade, vad ska jag göra? Så de sa, men du borde ju gå bibelskola. Jag sa, jag vill komma ikapp. Så kände jag vill komma ikapp, jag vill förstå mer. Att gå på bibelskola, då såg jag framför mig hur det var
en lägenhet. Och där var det tre såna här pulpeter. Och så stod en man i svart rock och hatt med brätte. Det här är din fantasi. Det var min fantasi av vad en bibelskola var. Och så slog han upp en stor bibel så här. Som utvandrarna eller något sånt där. Och då tänkte jag, ja, det ska jag göra. Och sen kom jag till den här platsen då. Och så visade sig vara 250 elever i den här bibeln. Det är inte ens att den fanns. Den låg i liksom en liten avkrok på en industriområde. Och där hamnade jag. Och så satt jag där och tittade omkring. Och så, vad är det här liksom? Och jag bara... Men det var fantastiskt. Varje dag fick jag lyssna på och lära mig någonting om min nyvunna tro. Eller nyfunna tror jag, vad man säger. Och så fick jag också starka vänskapsrelationer. Och var jag på väg åt fel håll så liksom krockade jag med någon som var på väg åt rätt håll. Och sa, nej men det är hitåt vi ska. Vi ska ju på möte ikväll. Eller ska vi inte be tillsammans? Och så där var det liksom. Inte för att jag var särskilt svårledd. För att jag liksom var så... Jag var så hungrig. Mm. Och en av de saker som jag upptäckte var att det fanns någonting att leva för. Leva och ge sitt liv för. Och det var en av de absolut viktigaste sakerna för mig. Och det som jag blev gladast för. Jag hade hoppats att det fanns något att leva för. Men jag hade inte hittat det. Jag hade liksom tänkt ut egna planer för det där. Så jag drogs in i det som kanske var en slags väckelse eller var en väckelsetid, var en väldig rörelse. Och det var också en tid när jag tror att många kom som inte hade så mycket annat. Vi hade inte så mycket. Min mamma sa till mig så här, men varför har ni så skrotiga bilar där på parken? Mm. Vi fick så liksom, varje gång man skulle åka någonstans fick man hjälpa till att knuffa igång bilen. Så det var så här liksom, fattiga bibelskolestudenter där som åt makaroner, men hade en så fantastisk gemenskap. Vi bad för varandra, vi bad med varandra, vi lovsjöng och vi gick på möten och vi berättade om alla som ville höra något om Jesus, berättade vi om Jesus för, och alla de som inte ville berättade vi också. Vi hörde ju min familj som mindre och mindre ville höra mig prata om det här, men de fick höra ändå. Såklart. Så jag drog du kände in. Som att det var en väckelserörelse då? Jag visste inte vad det var. Nej. Det var en elev som var där som sa så här, vad bra Lasse, du hann bli frälst precis så att du hann får vara med om den här väckelsen. Mm. Och då bara ja, tänkte jag, vad skönt. För att den här förväntan fanns i luften av att det här kommer liksom ingen kunna stoppa. Det här bara kommer att flöda ut över alla breddar och påverka hela det här landet. Det fanns inga tvekan om att det skulle hända. Och det var också den känslan som jag gick med i många år. Men hur är den känslan idag? Finns den kvar? Jag tycker att det är ett helt annat läge. Den här vågen, det var ju en våg. Jag tror att därför var liksom lätt att starta saken. När Gud har skapat den här vågen. Det är som ett momentum som händer. Ja, momentum är ett jättebra ord tycker jag. Det bara dras med, och det du gör, du behöver jobba lite för att det ska bli mycket. Det är väl typiskt när Guds ande har verkligen utgjutit så här att människor dras till en plats. Och det uppstod ju bibelskolor över hela Sverige. Men var det någon kristen kvar som inte hade gått på bibelskola där ett tag? Nej. Och det är väl kanske något som vi har som en god jordmån just nu. Att det är ändå många som vet. Som kan antändas. Eller när Gud kommer med nästa våg. Vi pratar ju en del om just en våg. Att när det kommer en våg, då gäller det att vara beredd. Mm. Vi ser ju ingen kraftfull våg just nu. Vi vill se den. Vi längtar efter den. Vi sträcker oss efter den. Men då var det en sån. Mm. Och det var bara en fråga om, ja men nu ska jag känna Gud resten av livet. Såklart. Det fanns inget annat. Alla kände, var inte många som tänkte något annat. Nu ska jag känna Gud hela livet. Och hörde man talas om att det fanns något som heter kallelse. Att man kunde ha en specifik kallelse. Jag vet inte, jag funderade inte jättemycket över den. Jag bara hamnade rakt in i det här att man, jag tror jag tycker om att
göra någonting. Mm. Så att jag gick och bar scendelar till en scen i Solnahallen. Jag visste inte riktigt vad det var för scendel jag bar. Liksom varför jag gjorde det här. Men sen fick jag höra att det fanns något som heter konferens. Vi skulle ha en konferens där. Ja, okay. men jag kände mig väldigt nöjd och glad över att vara med där. Och jag tror också att det var kanske en sak som hjälper människor in i en kristen gemenskap är just det att man håller på att göra någonting. Det finns, någonstans att sätta händerna. Jag tror att det är svårare när vi inte gör någonting. Att komma in och bli en del av den här gemenskapen. Mm. För mig var det i alla fall så. Och kanske är det så extra mycket för killar, jag vet inte. Att man vill göra någonting. Ja, men det är väl lite grann så. Alltså, om jag bara går till mig själv så har man ju den längtan hela tiden. Att göra någonting och producera någonting. Samtidigt så får ju det inte bli fel att min relation med Gud handlar om att jag ska producera någonting hela tiden. Utan det handlar om en relation, lite som Marta och Maria lite grann där. Att hon sprang omkring och gjorde massa saker. Och det är bra, det är inte fel att göra saker så att säga. Men man får inte liksom låta det ta överhanden på något sätt. Så att man missar relationen, jag vet inte om. Nej, men absolut, man kan ju tro att det är ens värde helt enkelt. Att, att man producerar, men det är ens glädje att få producera. Mm. Då är det ju kul. Och det var en sån här tidsålder när liksom allt var möjligt, kändes. Mm. TV, någon började prata om tv-arbetet. Man kan visa att tv-arbete kom pastor Linda på. För hon kom på sådana saker varje vecka. Man kan ha tv-arbete. Någon som vet något om tv-arbete? Ja, det var det någon som hade någon videokamera hemma i lägret. Ja, men bra, då är du tv-chef. Börja på den nivån. Ja, men då var man igång. Man bara gjorde. Man förstod inte att det här borde inte gå att göra. Och så bara gjorde man och så blev det bra. Det blev åtminstone väldigt mycket. Och man tog mycket frimodiga steg och det var tycker du att dagens kristenhet har tappat lite av det liksom frimodigheten som du upplevde då? Ja, alltså utifrån som du är pastor och du jobbar som pastor utifrån din position kan man säga lite grann. Nej, jag och min kära pastorskollega Peter som ni snart får träffa vi brukar säga att vi är kidnappade. Kristenheten är kidnappad av världen. Så att vi har samma agenda som världen har. Vi har prioriterat på samma sätt. Vi lägger våra tid och pengar på samma sak. Och det här förkrossade hjärtemötet behöver uppstå igen. Mm. När man gråter inför Gud utan att veta varför man gråter. Man bara är som en våt fläck och förstår att hur enorm Gud är, hur stor han är, hur härlig och väldig och hur fruktansvärd han är. Mm. Och det är ingenting som man bara tar sig utan man kan ju försöka vara en sån miljö där det här ska kunna få hända. Jag tror Gud vill göra det. Grann, jag hörde någon säga att när ska människor förstår, eller kyrkan förstår att kyrkan handlar inte först och främst om människor utan det handlar om Jesus. Ja, precis så. Mm, att man har liksom glömt bort den ordningen på något sätt. Liksom. Ja, men och det kan man ju intellektuellt kan vi alla sitta och säga det och komma fram till det och jag tror att många ser det. Liksom, vi får kristna ledare. Ja, men det händer, alltså det finns, man måste se det från två håll, det händer massor med bra saker i våra församlingar. Absolut. Det finns så mycket fina gudstjänare och så mycket kristna människor i det här landet som gör så bra saker. Och det är liksom bara fortsätta och människor blir frälsta idag. Många kommer till tro. Det är ju däremot inte det som vi, när vi läser väckelsehistoria, hur liksom hela länder bara drabbas eller landsdelar bara liksom försvinner, blir totalt historiesväng om hur det utvecklas det hela. Där är vi ju inte idag, men det tänker jag är inte någonting som vi producerar. Vi kan prata om det, vi kan till exempel göra modeller för det, program för det, planer för det, men vi är helt beroende av att Gud gör det. Mm. Så
jag vet inte exakt hur jag läste Saddleback Church, Richard, vad heter han? I Kalifornien tänkte jag. Ja. Warren. Warren, Rick Warren. Han säger att du kan inte skapa den här vågen, men du kan ju vara beredd med surfingbrädan i alla fall när den kommer. Det är väl så de tänker i Kalifornien. Så tänker man i Kalifornien. Spanar ut, väntar på vågen och är beredd att kasta sig på vågen när den kommer. Under tiden så gör man massor med bra saker som också kan leda till att människor, att gemenskapen växer och kyrkan växer. Det finns ingenting att förakta i det. Nej, men det poppar ju upp lite här och var just nu att man liksom, man skippar program och man fokuserar väldigt mycket på att söka Jesus och bara vara väldigt Jesus-fokuserad och lovsjunga och bjuda in honom och inte ha så mycket tid och klocka på sina möten och sådär. Och människor börjar få uppleva en väldigt stark närvaro. Mm. Tror du att det är någonting som vi kommer att se också i Sverige? Ja, jag tycker vi har sett det också. Ja. Och jag tycker i princip att det är jättebra att vi prisar Jesus, möter honom, umgås med hans ande, blir befruktade, blir berörda, blir förälskade. Bara det inte liksom, vi luras in i det här självcentrerade som också är någonting som är väldigt starkt i Sverige. Att det handlar om jag och vad jag upplever, om mig och mitt. Och jag. Ja, hela samhället är ju riktigt så idag. Ja. Det handlar ju bara om mig och mina behov och mina känslor. Vad jag vill, min sanning. Ja. Så det kan ju se ut som de här fantastiska gudsmötena. Men kanske är det bara ett andligt spa. Mm. Och jag är inte domare över vad det är. Jag bara säger att det finns ju den här... anden är där liksom man kidnappas in igen i att bara jag, mig och mitt. Och jag tror att det finns ett undvikande av det obekväma. Mm. Och det obekväma, det är att gå ut och säga till din granne att du behöver bli frälst eller något liknande. Vill du höra det anstötliga det? Evangeliet är det obekväma. Mm. Ja, predika det i alla fall. Göra det vi behöver göra i det här landet utåt. Så att vi inte bara blir inåt. Det är så lätt att vi blir bara inåt och så mindre, färre och färre och färre. Och jag tror att vi behöver predika evangeliet. Mm. På ett relevant och bra sätt och på många olika sätt. Men vi behöver vända oss ut ur oss själva. Och det här tror jag är jätteobekvämt. Jag tror att vi drar oss för det här. Det här är liksom... det är som att gå ut med hunden när det regnar ute. Mm. Vi vill inte. Vi vill sitta kvar inne i brasan. Vi vill sitta kvar i vår lovsångsmöte och njuta. Och heligande är där. Och vi bara, det är så underbart att vara frälst. Men vi behöver ta på oss regnrocken och gå ut, tror jag. Mm. Och vi behöver liksom som kollektiv bara komma igång med det här. Mm. När man läser veckans historia så helt plötsligt bara, de bestämde att nu ska vi ut. En gång om dagen ska vi ut och så står vi här i gathörnen och så frågar vi den helige ande, vem ska jag predika för? Och så stod man och väntade tills den helige ande sa, där, den. Så gick man dit och så vittnar man för den och berättar om Jesus och så blev människor frälsta. Mm. Den delen saknar vi. Mm. Jag var nere i Vadstena helgen, jag vet inte om det har varit en gång. Jo. Men min pappa bor där, jag har också bott där för många år sedan. Men då finns det en gathörna kan man säga. Många av de här gatorna heter andliga namn som Helige Andes gata till exempel. Va? Så om man går ner Helige Andes gata så kommer man till en liten korsning. Och det är en kullerstensgata. Men så finns det en gammal skylt på den här hörnan som det står Speaker's Corner på. Mm-hmm. Och då är det ju naturligtvis traditionen som säger att där förkunnar man evangeliet och Guds ord offentligt ut. Så att säga då. Är det någon som fortfarande gör det där? Inte vad jag har sett. Uh-huh. Men när jag såg det bara liksom stack till inom mig. Liksom, tänk att förr i tiden då stod man frimodigt ute. Uh-huh. Naturligtvis var det ju en kamp för dem också. Precis som det skulle vara för oss idag. Uh-huh. Ut och ställa sig på en gathörna liksom, och predika. Uh-huh.
Men det inspirerade mig liksom när jag såg det. Speakers Corner. Ja. Vi kunde ha lite mer Speakers Corner i det här landet. Där vi verkligen går ut och... Och även där tror jag att apropå det här med att söka Gud och vara i bön och vara i lovsång. Att vi behöver ändra det andliga klimatet. För att det kan ju också vara så att man är ute och man predikar för, men det hörs inte. Mm. Det liksom ligger det som nertystat, det blir tyst. Mm. Det är ingen som lägger märke, det är ingen som bryr sig. Det liksom, kommer inte upp i media. Det kan hända fantastiska saker, men det hörs aldrig i media. Ingen pratar om det. Liksom det tar inte eld riktigt. Mm. Jag tror jag också har med den här andliga vågen. När helt plötsligt jag tror att vi närmar oss. Jag tror att de här kriserna som rör sig i världen jobbar för oss faktiskt. Att människor börjar vakna ur sin djupa, materiella, sekulära slummer. Mm. Så tror jag att det börjar liksom bli obekvämt på ett bra sätt. Man börjar ställa sig kanske en fruktan över vilka tider, vad är det här som händer och vad har jag min trygghet och kan jag lita på någonting av det som jag har runt omkring mig? Jag tror att det är underbara frågor som kanske börjar röra sig lite mer i människors inre. Det är när det som vi eller många svenskar och människor sätter sin trygghet i. Det är ju staten och det är vårt välfärdssamhälle. Mm. Och om det skakas om, liksom, var ska vi då gå? Mm. Liksom, jag får inte svaret här, jag får inte hjälpen här, jag får inte tryggheten här. Mm. Jag måste sträcka mig åt något högre. Ja, Det är det vi tänker att vi ska få se mer av. Och jag tycker man känner liksom lite doften av det. Lite jo, men det gör man faktiskt. Där. Och speciellt när man är där så i de här bönetillfällena, lovsångstillfällena så talar ju Guds ande. Mm. Ibland kan man se mer när man har slutna ögon. Så ser man, men det, oj, det här känns ju nära, det är inte så långt bort. Nej. Och så tittar man, så är det längre bort kanske, märker man dagen efter när man inte är i den här andliga närvaron. Men det ligger där och eldar på. Det kommer och vi behöver vara uthålliga i bönen och göra det vi kan göra under tiden innan den här riktiga liksom, innan det brakar loss. Innan det brakar. Det kan vi inte ha kontroll över. Det är bara Gud som. Men det längtar vi efter. Verkligen. Jag vill ställa en sista fråga till dig här innan jag avrundar min del, eftersom jag är programledare för första halvan och sen kommer Lasse här ta över och köra resten av kvällen tillsammans med Peter Nordberg. Men lite kort bara, vad är du passionerad över? Vad brinner du för? Jesus. Rätt svar. Checkbox. Söndagsskolesvar. Kan alltid säga Jesus. Om söndagsskolläraren frågar så säger man bara Jesus. Jesus han är svaret. Ja, nej men särskilt nu när jag har suttit och pratat med dig så är den här situationen när man är i en andlig gemenskap som är tillgänglig för Gud. Där Jesus får rätt plats och det övriga får sin plats. Det hör ju, jag menar det finns ju massor med goda ting och välsignelser, men det får sin plats och det kommer långt efter det som ligger på Jesu hjärta just nu. Och eftersom jag har haft förmånen att få uppleva det så har jag märkt av det. Jag kan prata med någon som är frälst, älskar Jesus, men jag kan ibland märka att den här personen har inte varit med om det här. Och för det här går bortom vad vi kan tänka ut och planera. Det är liksom bara, helt plötsligt är det loss. Och det är fantastiskt. Så det är min bön att jag får uppleva det en gång till i mitt liv. Mm. Amen. Vi delar den bönen tillsammans med dig. Och vi ska strax komma tillbaka igen. Och då kommer Lasse vara programledare med vår gäst Peter Nordberg. Och jag vill tacka för mig. Eventuellt kommer jag tillbaka lite senare. Vi får se lite grann där. Men det finns fortfarande en möjlighet för dig också att skriva in bönämnen den här kvällen.
Det kan du göra på Facebook, i kommentarsfältet där, skriva in dina bönämnen. Du kan också ringa till callcenter där du kan prata med någon och få förbön direkt där. Och det finns också möjlighet att fortfarande vara med under kvällen, att stötta våran kanal, att bli en månadsgivare, en partner, att vara med och bygga den ekonomiska muren, den ekonomiska grunden för den här kanalen, att kunna fortsätta sända ut evangeliet, det glada budskapet om Jesus Kristus. Det är budskapet som förändrade Lasses liv i tidig ålder och har lett honom in i det som han är idag. En tjänare i Guds rike. Du och jag kan också få vara med och tjäna och leva ett liv, en relation tillsammans med Jesus. Så jag vill bjuda in dig att fortfarande vara kvar, och så är vi strax tillbaka med Lasse. Jag fick möta Jesus den 26 april 2019. Då hade jag levt mitt liv i vad jag ser nu tillbaka på i fullständigt mörker. Jag förstod inte att jag levde i ett mörker då, men jag hade brottats med ångest, oro, kontrollbehov, självmordstankar till och från och även ett alkoholmissbruk som eskalerade i slutet. Allt för att försöka fly den här känslan som jag hade på insidan. Försöka fylla det här tomrummet som jag alltid haft med mig. En känsla av att inte känna mig älskad, önskad och värdefull oavsett vad folk sa runt omkring mig. Den här morgonen så vaknade jag upp och satte mig på mitt sovrumsgolv och ropade på Gud. Jag sa att han behövde möta mig om han fanns på riktigt. Och han gjorde det. Han mötte mig via ett sms från en vän som ledde mig in i en 12-stegsgemenskap. Och som en del av det här programmet så ber man. Man ber till Gud och jag gjorde det. Jag satte mig och jag bad. Jag överlämnade mig till min skapare. Och i den bönen så öppnade sig hela himlen ovanför mig. Jag var inomhus vid den här tidpunkten och taket liksom öppnade sig och jag fylldes av en kraft som var det starkaste jag har känt i hela mitt liv. Och jag började höra Guds röst som talade till mig. Han sa att jag var hans och han var min. Och att jag skulle lyssna på honom. Men att jag behövde inte frukta för att han ville mitt absolut bästa. Och jag ville det. Jag lyssnade på honom. Det i sin tur ledde till att jag började läsa Bibeln. Och det som stod i Bibeln visste jag var sant. För det hade Gud redan berättat för mig om innan jag ens hade läst Bibeln. Jag hade redan använt många så här bibelreferenser till mina vänner. Om att sätta på sig Guds rustning och vara soldater. Och att vi var älskade och önskade. Det var jättemycket som jag visste när jag började läsa Bibeln. Efeserbrevet speciellt började läsa jättemycket. Det första bönesvaret som jag fick var faktiskt lite speciellt och roligt. Det var en kompis som inte riktigt trodde på det här som jag fick uppleva. Och han frågade mig, tror du att man kan be till Gud om vad som helst och få det? Och då sa jag, ja men det tror jag. Om det ligger i linje med vad Gud vill för dig så tror jag absolut att man kan få det. Och då bad jag om en igelkott. Dagen efter så får jag en igelkott. En vild igelkott kommer och lägger sig på min dörrmatta. Jag kan klappa den och ge den mat. Och det tyckte jag var väldigt talande för hur Gud är. Att han vill möta oss och han känner oss personligen. Personligt vill han komma och möta oss. Han visste att jag behövde ha en igelkott för att verkligen tro på det här. Och han gav mig en igelkott. Han har även gett mig så mycket mer än det. Han har gett mig befrielse från oro och ångest. Jag har inga självmordstankar, jag har inget alkoholmissbruk idag. Han har satt mig fullständigt fri från det. Och han leder mig i varje steg jag går. Jag har ett bibelord som jag verkligen står på i mitt liv. Och det är sök först Guds rike och hans rättfärdighet så ska du få allt det andra också. Och det visar sig varje dag i mitt liv att det är sant. Jag har fått en lägenhet. Mina vänner som jag har bett för blir frälsta och döpta.
Det händer så fantastiska saker med min familj. Jag ser helanden idag. Jesus är på riktigt. Han lever idag och han vill läka och hela och upprätta oss idag. Han älskar oss så mycket och han vill möta dig precis där du är. Och det enda du behöver göra är att söka honom. Det står, be och ni ska få, sök och ni ska finna, bulta och dörren ska öppnas. Och i mitt liv var det så att jag behövde verkligen bulta, skrika, be och söka i mitt svarta. Och han mötte mig. Och han vill möta dig också. Gud välsigne dig. Nehemja bad om att få resa till Jerusalem. Han hade som uppgift att återuppbygga Jerusalems murar. Och han klarade det på endast 52 dagar. Nu ber vi dig att vara med och bygga kanalen. För 500 kronor per sten så byggs den ekonomiska muren runt till Vision Sverige. För vi önskar att flera människor ska få berätta om sitt vittnesbörd som kan beröra andra. Att utrusta människor i Guds ord genom undervisningar. Vara med och hjälpa dem som är i nöd. Var med och bygg vår ekonomiska mur så att vi kan fortsätta att förmedla Jesu kärlek. Ja, välkommen tillbaka. Du tittar på TV Vision Sverige, det visste du säkert redan. Jag har bytt stol. Nu har jag fått berätta om hur jag mötte Jesus och den process och den resa och den kamp som det var för mig att inte bara tro på Gud, vara övertygad om att det finns, utan också att ge mitt liv till Gud, vilket var en helt annan sak. Det var som... Och jag tänker mig att det kan finnas väldigt många i Sverige som tror på Gud. Men min rekommendation till dig är, håll inte i ditt eget liv. Försvara dig inte mot Gud, utan kompromisslöst ge ditt liv till Gud. Det är den rätta, den enda. Gör honom till källa i ditt liv och helt plötsligt får du uppleva hur ditt liv kommer in på den plats där du skapta vara. Så det var bara lite kort om det. Det får vara en lilla övergången. Välkommen hit, Peter Nordberg. Tack. Vi sitter och samtalar ett tag. Jaha, det är alltid trevligt. Ja. Du har ju varit här tidigare. Sist du var här så pratade ni om ändens tid. Och mycket runt uppenbarelseboken såklart. Det har ju varit ett litet tema här på TV Vision Sverige. Tyckte du det gick bra? Ja, absolut. Ja. Jag var nöjd med min insats. Ja, trevligt. Ja. Jag hann bara inte säga vilket år Jesus kommer. Men... Nej, tur. Vi skippar den. Nej, men det ämnet är ju så otroligt intressant. Och jag tycker att du har en vinkling på din undervisning som gör att det inte bara handlar om just vad betyder det, varför har det sju huvuden och varför är den begravd där och allt sånt där, utan för in det i det större, de centrala frågorna och de centrala delarna av våran tro. Så det tycker jag är jättekul. Och senast var det himlen. Ja. Ja, jag hörde inte den predikan. Nej, ge mig en highlight. Nej, men jag tror att det grundläggande tror jag att det finns en slags, hur ska vi säga, det finns en... missförståelse kan jag säga det, eller ett felaktigt fokus tror jag som församling, där vi tänker att där vår devis är lite grann vill du bli frälst så du kommer till himlen. Men jag tror att det egentligen är precis tvärtom, alltså att vill du att himlen kommer till dig. Och alltså för Jesus säger aldrig så här att ja, men ta emot mig nu och gör de här bitarna så kommer du till himlen, så att säga. Utan han säger så här ska ni be, låt ditt rike komma, låt din vilja ske så som i himlen, så på jorden. Så vad Herren håller på med, det är att han håller på att upprätta sitt rike här på jorden. Och han håller på att göra en ny skapelse. Så vi är först frukten av det.
Och Romarbrevet 8 säger att hela skapelsen ropar för att få se Guds söner träda fram. Alltså att den här nyskapelsen då kommer. Så att det är hela skapelsen som ska bli nyskapad. Så det är inte det att vi flyger iväg bortom Mars någonstans och försvinner härifrån och så kreverar hela den här biten. Och när vi får det perspektivet så tror jag att vi får också en annan bild av oss själva och vårt liv här. Att vårt liv handlar inte liksom om att klara av det och sen sticka iväg till himlen och ta bort det som är. Utan vårt liv handlar om att vi är mottagare av det och förvaltare av det som sedan ska kunna fortsätta. Så vi pratade en del om de här bitarna och vad det betyder och sådär. Motsatsen kan ju, jag tänker mig, blir ganska passivt. Meningen här och nu, liksom det som är kroppen och det som pågår just nu, bara, ja, man bara längtar efter när man kommer in i det riktiga livet och himmelska livet, och ska man stå ut här. Men om man istället tänker på det som att vi startar redan nu, vi är reklampelarna för himlen. Det är väl ett trevligt uppdrag att vara reklampelare för Gud. Ja, och sen finns det den aspekten, tror jag, som vi tappar då ibland, eller så här, säga att det kommer inte vara som en ny start i bemärkelsen av att allt det här gamla liksom grejen, eländet är borta, va? Utan den har redan startat. Det är det som Paulus säger, så det gamla är förbi. Mitt sätt att liksom leva för mig själv i min egen bubbla, det är förbi. Nu har någonting nytt kommit. Jag är en ny skapelse. Gud har börjat det här verket i mig. Och det betyder på något sätt, och vi vet inte riktigt 100% hur, men vi förstår genom Bibeln att det här verket som Gud har skapat, det kommer liksom att fortsätta. Så det vi gör här, det har en fortsättning och det är någonting värdefullt. Och Nya Testamentet är ganska tydligt på att den här biten, hur vi relaterar till den här biten just nu, har en väldigt påverkan på det som kommer. Mm. Så på det viset så tror jag en viktig bit. Och sen är det ju det också att det beror på att det finns, alltså man kan ju se på det här på olika sätt, det vet vi ju. Alltså man kommer in på eskatologi, men okej. Man tar en sväng in på eskatologi. Man brukar allmänt säga att det finns tre olika spår här. Man kan säga lite grann, och sen finns det variationer och såna grejer. Men man kan ju säga att det finns något som kallas för premillianism, något som kallas för postmillianism och något som kallas för amillianism. Och då är det ju liksom att församlingen i huvudsak, det finns variationer av det här, men huvudsak blir församlingen då uppryckt. Och sen kommer det som man kallar för vedermödan med 7 svåra år och Daniels 70:e vecka och alla sådana här saker, och sen så kommer tusenårsrike och sen så kommer Kristus tillbaka, ungefär på det viset då. Och det ger ju oss en ganska mörk framtid. Det går bli sämre och sämre och sämre och eländet, och tack och lov till sist så blir vi uppryckta, halleluja, och stackars de som är kvar och sådär, och så sker det någonting under tiden sådär. Men så finns det postmillennialismen, och det är precis tvärtom. Jag tänker att det där har redan skett, och nu kan jag inte gå in på det, men man tolkar bibelorden på ett helt annat sätt. Att när Jesus talar i sitt eskatologiska tal och uppenbarelseboken, det är egentligen inte saker som ligger framför oss, utan saker som har skett eller som beskriver liksom, ja, på något sätt. Och vad som nu håller på att hända, det är just det att riket håller på att upprättas och Kristi verk kommer att utbredas allt mer. Och man läser bibelorden som till exempel Jesus säger att det är som Guds rike som en surdeg som blandas in. Det kommer bli starkare och starkare och kraftigare, och kommer växa i kraft. Och man läser de här bibelorden i Gamla Testamentet om hur Herren kommer och alla de där bitarna. Och sen så kommer det liksom eskalera och liksom krönas av tusenårsriket då. Så det blir ju mycket mer positiv grej, för då är vi med. Och då kanske det här tar flera tusen år till. Men det är liksom en Kristi församling kommer i triumf liksom att möta sin konung. Och där när den kommer, då är den helig och fläckfri, red som en brud, smyckad som en brud liksom. Sådär, va? Ja, och sen så har vi amillianismen, som egentligen kanske inte tänker att det finns ett tusenårsrike, och att Kristus kommer tillbaka så småningom. Men liksom läser då av det här mer att alla de här förutsägelserna vi har som är väldigt detaljerade, till exempel att vi, ja, men det ska bli ett uppryckande, det ska bli tusenårsriket, det ska bli en vedermöda och det ska bli alla de där bitarna, de är inte egentligen beskrivna som historiska fysiska faser att se, utan det är beskrivningar av församlingens utveckling och olika liv sådär på olika sätt.
Och att vi kan förvänta oss att Kristus kommer tillbaka. Men vi ska inte måla upp en liksom detaljerad bild som låser in oss i en slags situation där vi ställer oss blinda på att här ska det ske, det ska det ske, det ska det, ska det ske. Sådär. Så det är väl lite grann då de olika bitarna som man ser. Så beroende på det så blir det ju också att vi förhåller oss till de här bitarna på olika sätt. Det är klart, tror vi att vi bara går i triumftåg, då ser vi ju väldigt mycket man skulle kunna säga som en rörelse som väldigt kände då som Bethel till exempel. De är ju mer postmillenistiska. De tror ju väldigt starkt på liksom att tala om mirakler som Gud ska göra, och vi segrar, vi som kungar som regerar med honom, inte i ett mänskligt perspektiv men som tjänare liksom, och hela den här biten. Så medan vi har andra, den traditionella pingströrelsen har varit premillenism väldigt mycket. Liksom, och de som har växt upp i pingströrelsen vet ju att de har pratat om uppryckandet och är du redo och alla de där bitarna och det blir värre och värre. Man ser varje tecken på att det blir värre och värre som ett liksom tecken på att nu, och då skapar ju det en viss typ av rädsla också, för att tänka så här, va? Kommer 66 här nu? Det är kanske det som är det, och där är antikrist och där är den. Alltså det blir väldigt mycket så med den typen av syn då, på något sätt då. Så att det här, vilket perspektiv du väljer liksom justerar ju dig mot din framtid på ett visst sätt. Ja, ni får en liten bonussväng in här med eskatologi. Det är så otroligt intressant och det är inte bara en specialämne, utan det är ju för med sig mycket av de centrala bitarna av våran tro, hur vi förhåller oss till livet här på jorden. Jag är glad att jag är frälst i alla fall. Och, ja, det är bra, det är bra. Och att jag lever just i den här tiden känns väldigt spännande. Det känns som att vi behöver en stark närvaro av Gud just nu för att kunna ha någon som helst betydelse i den här tiden. Man tänker att i krig som vi har fått höra väldigt mycket om nu, så är det de stora kanonerna som gäller. Det behövs liksom kraftfulla grejer. Så jag tycker att det är lite grann den känslan jag har över församlingen och över vår tillvaro just nu, att det behöver ske kraftfulla grejer om det ska ske någonting. Vad tänker du om det? Alltså att det är så invanda mönster i det här landet. Det ligger så på plats och det är liksom det är ganska starka krafter som har intagit hela scenen. Och Gud och Jesus är statister här någonstans vid sidan. Det är inte de som är på scenen och har huvudrollen. Och hur ska det här skiftet kunna ske så att människor igen får syn på vem Jesus är och vad det verkliga livet finns och hur tillvaron egentligen är. Känns som det går inte med en liten viskning. Nej, verkligen inte. Temat för kvällen ska jag säga är ju lite grann väckelse. Ja. Det är det jag liksom försöker komma in på här nu. Det är det vi tänkte samtala om väckelse och vad är väckelse och varför pratar man om väckelse. Och då tänker jag liksom, jag tänker att det som jag upplevde när jag blev frälst var att det var en väldigt närvaro av Gud. En väldigt tro på vad han skulle göra och ett utflöde av hans kraft som jag nåddes av i alla fall. Ja, alltså det är klart att ibland så kan man ju, alltså det är ju så, precis som ni sa tidigare här också, kanske att i vissa perioder så jobbar man mycket och ser lite resultat, kan man uppleva som andlig ledare då kanske. Och i vissa perioder så jobbar man kanske inte mindre, men man ser otroligt mycket mer resultat och påverkan. Och det där har ju mitt andligt inflytande som kommer via Herren. Jag själv har arbetat i sådana situationer. Jag tänkte, nu gör jag precis samma sak som jag gjorde förut. Men människor är bara helt utslagna av Guds andel och så vidare. Vad hände här för någonting? Och man önskar att man hade formulat för det där. Å ena sidan så vill man ju inte... Man kan säga så här, det finns ju två linjer i det man... I hur man vill tänka om den här saken. Å andra sidan så vet man ju att bibelordet och speciellt Jesus talar ju väldigt mycket om tro. Att när vi
För det som tror är allting möjligt. Alltså när vi är i tro så förlöser vi saker. Liksom får vi tron så kan vi bara verka med Gud. Alltså inte någon slags mystisk kraft någonstans i universum som Gud håller an. Utan vi har fått mandatet. Vi har fått liksom. Så det ena sidan är ju det man vill hålla fast vid. Det är en viktig sak liksom, att vi går inte och väntar på någon magisk grej, utan vi i tro så tar vi det som Gud har sagt, så säger hon. Å andra sidan så vet man ju det att det, Bibeln säger ju väldigt tydligt så här, ja men Paulus sådde, Apollos vattnade, men det var Gud som gav skörden. Mm. Och när Paulus talar om andliga gåvorna i 1 Korinthierbrevet 12 så säger han så här att gåvorna kommer genom anden, tjänsten kommer genom Herren, men resultatet energos det kommer från Gud liksom. Det är Fadern som utför för den biten då. Så å ena sidan så är det så att vi har ett väldigt mandat, vi kan göra väldigt mycket och vi måste tro på det mandatet, vi måste ta in det mandatet, vi måste växa i det mandatet. Å andra sidan så är vi på något sätt slutligen och sist helt beroende av Gud. Vi är liksom helt, jag menar, vad ska vi göra utan honom? Det är ungefär som Petrus säger, så vad ska vi gå någonstans? Du är eviga livets ord liksom. Och någonstans i den här liksom balansen behöver vi försöka hitta oss själva. Å ena sidan liksom inte bara gå och drömma om, hoppas det blir bättre, utan liksom tro på att vi gör det här och då kommer Gud, alltså, för det är han lovat. Och å andra sidan så är vi på något sätt i en väldigt fas av beroende och ödmjukhet. Liksom fattiga anden på något sätt. Så här, du behöver göra det, för annars blir det inte gjort. Liksom. Och då kommer Gud få all ära också. En bakgrund till att vi sitter här ikväll är ju att vi, och med vi så menar jag... att vi båda är med i Free Lane Church i Upplands Väsby, att vi kommer ha en konferens nu fredag, lördag, söndag som heter Revival Nights. Days har vi kallat det till och med, bytt till. Ja, även dagarna får vara lite revival. Revival Days and Nights och hela dygnet. Och det arrangeras ju av Mission to Europe, som jag tänkte vi ska få höra mer om. Du är med i den organisationen tillsammans med... bland annat Jens Garnfelt. Och jag hör i mitt öra här nu. Jag har frågat Jens om han vill vara med en stund den här kvällen. Och berätta lite grann om Mission to Europe. Och kanske hinna ge lite grann sin syn på var är vi just nu. Och säga någonting om den här konferensen som vi hoppas att många kommer på också. Så helt enkelt, Jens Garnfelt, välkommen om du hör mig. Tack ska du ha. Jag hör dig väldigt väl. Tack Jens. Kul att du kunde vara med den här kvällen. Stort tack att du kopplade upp dig just nu. Jag tänkte att den här intervjun sker på skandinaviska. Är det okej för dig? Jättebra. Då slipper tittarna och lyssnarna det här extra steget just ikväll. Ja, du är på väg till Sverige. Kommer hit på torsdag eller fredag. Ja, jag ser ju jättefram till att vi ska vara tillsammans med Freeland Church och Mission to Europe i väckelsesdagar tillsammans i Upplands Väsby. Och jag tror verkligen att det är tid för oss att se ett större genombrott för Guds rike. Amen, amen. Jens, du är en av grundarna till det som heter Mission to Europe. Kan du berätta lite kort, vad är Mission to Europe för någonting? Ja, alltså kanske inte så många skandinavier vet, men de sista 30 år så har jag rest runt i världen i 80 nationer. Sydamerika, Centralamerika, Nordamerika, Afrika, Asien, Australien och så vidare. Och på riktigt, riktigt många av de platser jag har varit på, där har det varit en väckelse och en andeutgjutelse som har skakat om hela länder. Och det är ju inte så att det var jag som kom dit med den väckelse, den var där för jag kom själv. Men jag har haft privilegiet att se hur en nation kan bli fullständigt vänt upp och ned. Jag åkte till ett land som heter Guatemala, som ligger i Centralamerika. Och för drygt 30 år sedan så var det 0,002% som var på nyfödda. Resten var katoliker.
idag så säger man att mellan 43 och 45 procent wow. är född på ny. I Guatemala City så är det församlingar på 10 000, 15 000. Flera församlingar har passerat 30 000. Och när jag har åkt runt också i Sydamerika så har jag sett det samma genombrott av Guds rike. Och jag tänkte så här, som säkert också du Lasse och Peter har pratat om, att när vi tittar på Europa så ser det ju fullständigt ut som om att Gud har tagit på semester. Alltså vi känner oss överlämnade till vad hände lige här. Men för drygt 9 eller 10 år sedan så blev jag bjuden ned till Schweiz för att predika för 120-130 pastorer. Och så kommer jag så in där konferensen ligger i de schweiziska alber i Lax. Och där jag går in i det möte så kan inte jag förklara det annorlunda än att Guds härlighet och närvaro tog över hela byggnaden. Och i 3 dagar så var vi bara slått ut av Guds härlighet. Och jag tänkte, vad i all sin dag händer här? För det här är inte Sydamerika, det är inte Afrika. Och jag tänkte, something is going on. Och så lite senare det samma år så ringer Börje Claesson mig upp från Kanal 10 i Hjelmhult. Og frågar om jeg kan komme og prædike på Jesusfestivalen, som de jo har der på Kanal 10. Og han så du får prædike på de 2 sidste møter. Og vi ved jo allihop, at de 2 sidste møter, det er de møter, du indtil vil have. Lovsungerne er trøtte, pastoren er trøtte, mødeværterne er trøtte, alle er trøtte. Så jeg så til hende, lov dig sgu dit og overleve. Og Lasse, så kommer vi til Elmhult. Og da jeg kliver ind i den sportshal, så känns det fullständigt som det jag erfarade i Schweiz. Som det jag i 20 år har sett Gud göra i de här nationer som har haft väckelse. Och när jag går in i den sportshall så gör Gud något som skakade om allting. Och för att göra den historien kort så stannade jag i 8 månader. I Elmhult, og vi satte i gang det, som hedder, jeg kalder det The Elmhult Outpouring. Ja. Og vi havde 84 møter i selve Elmhult, men så åkte jeg rundt i Skandinavien samtidig. Så på 8 måneder, alt i hop, så havde jeg 164 møter. Wow. Og der var en anden udgivelse, som vældig mange mennesker har set og erfart gennem Kanal 10. Mm. Og midt i den der anden udgivelse, så træffer jeg Peter Norberg, og han jobber med at hjælpe Kanal 10 med ulike saker. Og vi sætter os ned en eftermiddag og prøver det sammen. Og så bør den her drøm om at se vækkelse ind til borger i skogerne i Sverige, fordi Elmhult er jo et vældig lite stille, even om det bliver formidlet gennem tv, men en drøm om at se den her vækkelsens eld spride sig overalt i Europa. Ja. Og Peter, jeg bør prøve, og så taler vi også med en svensk prædikant, som hedder Ove Karlsson, og jeg kalder ham Mr. Pentecost. Og ud af alt det, så bøgede vi at drømme tilsammen om at se vækkelsens eld i hver enda land i Europa. Udifra det, så startede vi noget, som hedder Mission to Europe. Og Mission to Europe er ikke en prædikantorganisation, det er ikke heller et kyrksamfund, det er et netværk af på engelsk vil jeg sige relationships, altså gemenskab mellem pastorer overalt i Europa, som har samme længsel og samme hunger efter at se andre udgivelse. Så efter at det slutter der i Elmhult, så bøger vi at orke tilsammen, Stefan Ederfors, Peter Norberg, Ove Karlsson, en der hedder Sonny, og det som forvånede os, det var, at den samme eld, vi havde stået og set og erfart, den børte pludselig at tænde alle steder, vi gik. Så Lasse, hvis man skal sige det mygget enkelt, så tror jeg, at det som vi har set i Aachen,
det som vi har sett och erfart i Afrika, det vi har sett och erfart i Central- och Sydamerika. Jag tror att det är Guds tid och time för Europa att se den största andeutgjutelse någon generation har sett. Jag tror inte att vi håller på att förlora det europeiska kontinentet och så ska de bli muslimer eller något så. Nej, jag tror att den heliga ande ska komma över oss med sådan en eld och sådan en passion till att vinna själ, till att förmedla Kristus, till att och visa människor vem Jesus är som de aldrig har känt för. Så Mission to Europe, det är att vi är många pastorer, predikanter, förkynnare som står tillsammans med en dröm, och det är att vi måste se Europa få ett genombrott. Vi måste se en väckelse som vänder upp och ned på allting i våra länder. Amen, det vill vi verkligen se. Det sätter igång här redan nu när du pratar. Det är fantastiskt. Ja, det är utan tvekan så att du är märkt av den här elden. Du har upplevt den, du har sett den verka, du har sett Guds ande göra kraftfulla saker och ändra på hela situationer och regioner och länder och allt sånt där. Och du ser det kunna hända i Sverige. Är det någonting särskilt som du tänker att den... Har du en liten föraning om just den här konferensen nu, fredag, lördag, söndag? Vad har du på ditt hjärta för den här konferensen? Alltså jag tror ju att vi måste få in i våra hjärta att Gud älskar Sverige. Gud har inte övergett Sverige. Sverige har inte förlorat sin destination och kallelse. Sverige är, på engelsk vill jag säga, it's a springboard of revival. Alltså ni har ju sänt 100, möjligtvis tusenvis av missionärer. När jag kom till Sydamerika, i land efter land, så såg det mot mig. Det hela startade med svenska missionärer. Jag ville ha önskat att de startade med danska, men de såg svenska. Och det är fordi Sverige ju alltid har haft en speciell plats i Guds hjärta. Och jag tror att Stockholm och också Uppland Västby är en del av den väckelsesplan som Gud han håller på att förlösa i vår generation. Så när vi kommer till Upplands Väsby och Stockholmsregionen, så tror jag Lasse, att vi ska se den heliga andes eld komma på sådan ett sätt att vi behöver få en passion för att vinna själe. Vi behöver få en eld inom oss till att lära känna Jesus, till att och vara i hans närvaro. Jag älskar vad Peter Norberg, han predikade här i København för en vecka sedan. Han sa så här, att smörjelsen som ju kommer genom den heliga andes dop, den förlöses genom tro. Men så sa Peter Norberg, men Guds närvaro, alltså det vi kallar härligheten, eller på engelska, the glory, kommer bara genom gemenskap. Och jag tror att det är de här två sakerna vi ska se hända nu de här tre dagarna. Att Gud ska dra oss in i hans närvaro. Att varenda en som kommer dit ska bli grepet av väckelsens eld. Av passion för att se deras by och deras land komma tillbaka till Jesus. Jag tror att Gud ska resa upp män och kvinnor genom de här tre dagarna. Som ska bära väckelse, förlösa väckelse, demonstrera väckelse. Så Lasse, jag är så överväldigad och begeistrad. Och jag har det som en pojk julafton. Jag ser fram till det här idag. Underbart. Jens, jag tror att vi behöver inte säga så mycket mer om den här konferensen. Du blir nog sugen, du som sitter och tittar på det här. Jens, tack så jättemycket att du kunde koppla ihop med oss den här kvällen. Och ge oss den här inspirationen. För helgen som kommer, och varmt välkommen till Sverige. Med allt det här som du har på din insida, så bara kör du loss här när du kommer, va? Ja. Tack så jättemycket. Så låt oss tro Gud för att vi går in i den bästa tid Sverige någon gång har haft. Amen. Tack för dina ord ikväll, och så ses vi här i helgen. Ja, vi ses i Uppland Väsby. Ja, tack så mycket. Ja, jag hoppas att det där var en inspiration för dig som lyssnar på Jens Garnfelt, grundare av Mission to Europe. Han berättade ju hur han och Peter Nordberg, som sitter med mig här i studion, som inte faktiskt har hört vad Jens har pratat om just nu, så jag får återge lite. Men det är inget tvekan om att
Det finns en sån längtan här att få se det som har hänt förr i Europa och som sker i många delar av världen också. Få ett genombrott och ett utbrott här i Sverige. Det var roligt att prata med Jens såklart, det är det ju alltid. Han bär ju på den här speciella tron att se genombrott. Ja, och jag tror att det är väl kanske en av de sakerna som han bär på ett speciellt sätt och som börjar smitta av sig också. Att man, alltså jag vet ju att alla sådana här människor som är som en profet i öknen, ungefär som Johannes Döparen också. Jag kan ju tänka mig att vi ser honom som en hjälte nu, men han kanske inte var lika mycket hjälte för alla då. På den tiden, utan, men just den här uthålligheten och förmågan att ropa fastän man befinner sig i öken. Mm. Och liksom i en bemärkelse som förstår vad säger att liksom att allt det som man ville se, all den kraft som man önskade se, kanske man inte ser än, men man proklamerar ändå ut den, och det är så viktigt att det får ske. Så jag tror att, och det är väl en av de här funktionerna med Mission to Europe. Man kan tänka sig att det är väl ingen väckelse, det är väl ingenting. Nej, men det är inte vi som bestämmer hur väckelsen ser ut. Men vi proklamerar vad vi ser i anden. Vi kallar på det som ännu inte är så att det blir till. Och vi föraktar inte den ringa begynnelsen, utan vi står i tro för att det här ska ske. Det här är ju inte proklamationen att säga så här, vi är väckelsens enda bärare, utan det här är en proklamation att vi vill se Jesus mer upphöjd och mer verklig och mer kraftfullt närvarande, mer i centrum, att hans ande, hans liv på ett mycket kraftfullare sätt blir förlöst ibland Guds folk. Det är det vi proklamerar, och vi tror det varje gång vi liksom sätter våra fötter någonstans och proklamerar, så tror vi att Gud ska göra någonting av det här, och vi ser många människor bli förvandlade och vi kommer att se fler. Vi ska ta en litet break och lyssna på en sång. Hoppas att du är med oss där och dras in i den här liksom, tron av att vi ska få se Gud röra sig på ett speciellt sätt i Sverige igen. Men håll till godo med en lovsång, så ses vi snart igen. Nehemja bad om att få resa till Jerusalem. Han hade som uppgift att återuppbygga Jerusalems murar. Och han klarade det på endast 52 dagar. Nu ber vi dig att vara med och bygga kanalen. För 500 kronor per sten så byggs den ekonomiska muren runt till Vision Sverige. För vi önskar att flera människor ska få berätta om sitt vittnesbörd som kan beröra andra. Att utrusta människor i Guds ord genom undervisningar. Vara med och hjälpa dem som är i nöd. Var med och bygg vår ekonomiska mur så att vi kan fortsätta att förmedla Jesu kärlek. Ja, välkommen tillbaks. Du tittar på TV Vision Sverige och vi är lite grann och nosar runt ämnet väckelse. Även om vi inte har ställt frågan ännu vad det egentligen är med väckelse. Men det finns ju en längtan i varje fall att se verkligen Gud röra sig i det här landet. Att se människor komma till tro. Men vi kan väl ta den frågan. Alltså, det är ett verkligt kristet ord, väckelse. Om man hör det. Ibland kan man säga att kärt barn har många namn, men här är nästan tvärtom, att det här namnet har många barn. Man kan mena väldigt mycket olika saker med det. Vad tänker du när vi pratar om väckelse? Mm. Alltså, man kan ju tala om det som sagt på olika sätt. Antingen kan man försöka hitta en biblisk referens till det på något vis. Mm. Eller så kan man ju då... Skulle det kunna vara för någon? Tänk genast på 3000 människor blir frälsta. Exakt, till exempel. Eller att man tänker att Gud på ett kraftigt sätt har kommit på olika sätt på pingstdagen i Asienväckelsen med Paulus, med Cornelius hus och så vidare. Alltså det är en speciell plats av utgjutelse av Guds ande där människor blir väldigt drabbade av hans närvaro. Så där finns det ju en bakgrund på det viset så att säga. Sen kan man ju då referera till de mer moderna väckelserörelserna, alltså som startade på 1700-talet kan man säga, de moderna väckelserörelserna, man ser enorma mängder
människor komma till tro nästan som i, och väldigt radikal omvändelse kan man säga. Så väckelse och omvändelse hänger ju väldigt samman, och det där är, man kan säga, den evangelikala delen av det kristna budskapet blir väldigt starkt. Det vill säga att man liksom går in starkt och predikar en personlig avgörande tro. Så att säga att i århundrade innan har ju tron varit djupt förbunden med kyrkan och med kyrkans sakrament och med tillhörande till kyrkan, och man har liksom haft nästan en andlig överklass så att säga, i form av präster och munkar och hela det där klosterväsendet, och det var på det viset. Och där självklart har människor upplevt väckelse där också. Man kan ju säga att det har varit en slags väckelserörelse i alla de här ordnarna som kom fram. Franciskanerorden, liksom. Franciscus blev ju otroligt drabbad av Jesus, och det var som en väckelsevåg i motprotest. Men den, om vi säger som väckelse i det bemärkelse som vi tänker nu lite grann, och nu där vi tänker att det är ett uppvaknande, det är en kraftig våg, och det är som en Guds hand som rör sig liksom mäktigt över liksom skaran av människor, och människor kanske faller ner i nöd, de gråter, de skrattar, de skakar, de blir överväldigade av Guds kraft. Så är det ju någonting som vi ser börja, ja, George Whitefield eller sådär, han var ju liksom en verkligen väckelsens begynnelse predikant, man såg enorma. Han började predika utomhus och såg väldiga skaror komma till Gud och kraftfulla möten, och det fortsatte med metodismen och Wesley och in i Frälsningsarmén som också gjorde liknande saker, och så har vi sen ja pingströrelsen som fortsätter och så vidare. Så där har vi, så det blir ju lite grann på, men man tänker ju ofta på den här väckelse för mig är väl väldigt mycket att Gud rör sig på ett sådant sätt som människor blir djupt drabbade av honom. Mm. Jag tänker inte att det kanske är nödvändigtvis direkt bara att människor blir frälsta. Det tror jag också, va? Men att det kommer först över Guds folk, över människor, en väldig kraft och våg över Guds folk som sedan sprider sig ut och rör sig ut mot samhället på alla möjliga sätt och vis. Mm. Slags tillbaka omvändelse till Gud igen. Ja. Krosset, så att också en uppenbarelse om vem Gud är. Alltså att helt plötsligt så ser man igen. Men Gud är ju Gud, och så fort man ser det då är man väckt. Ja, exakt. Då är man vaken på en gång. En del församlingar kallar sig att man är en väckelseförsamling. Mm. Vad tror du att de församlingarna menar med? Ja, men jag tror att det är väldigt mycket att man vill tro på det här konstanta flödet från Gud. Man önskar att man vill ständigt tro att det kristna livet är inte menat att bara vara någonting som går i stå. Någonting där liksom saker bara fastnar och blir tradition och blir liksom en slags vardag. Det finns naturligtvis en utmaning med det, för att det kan, det som jag tror är utmaning med det är att det kan bli emotionalism. Mm. Alltså att man är så intresserad hela tiden av den här upplevelsen, så att det blir som en emotionalism då. Så att säga. För det finns ju någonting i det här också, att man maler på, man fortsätter även om det liksom verkar som att det blir som där. Och sen tror jag också att människor inte riktigt människor är inte funtade så att de kan leva på toppen hela tiden, utan livet går så här lite grann så här. Och det ser vi ju även i apostlagärningarna, om vi tittar lite noggrannare, att det gick lite upp och ner så där för dem, va. Men jag tänker att det som är det här, det är väl att man vill ha det här fokuset på att vara öppen för att Guds ande ska ha frihet och möjlighet att röra sig med kraft, och också det här personliga gudsmötet hela tiden ska få finnas där. Och att de här liksom, man kan säga, man söker ett ideal som man ser i den första församlingen efter pingstdagen. Alltså det blir liksom idealet för den typen av församling. Liksom att man tänker att vi är intensiva i vårt sätt att söka Gud. Vi är uppriktiga. Vi har en målbild hela tiden av att vi är brinnande. Vi är överlåtna. Vi söker det bästa från Gud. Och då kommer Gud, och då ser vi honom verka på det här viset. Så det blir liksom målbilden i en sån församling.
Du nämner emotionalism. Finns det andra svagheter man, om man liksom går för långt i det här? Eller jag tänker till exempel att man pratar om någonting. Man ser det för sig. Det är som verkligt att Gud ska... Att normaltillståndet är att människor blir frälsta. Och så går det lång tid och man ser inget av det hända. Vad händer? Finns det en risk med det? Det finns ju risker med allt naturligtvis. Mm. Och det här är ju en risk som man måste jobba med. Man måste jobba på, det var som jag sa, man måste hela tiden jobba på två fronter. Man måste jobba på den här fronten av att liksom etablera någonting. Så här, vi fortsätter, vi kör, vi maler på. Mm. Å ena sidan, och å andra sidan så lever vi ett konstant hopp. Och det hoppet och den liksom förväntan, den längtan är också otroligt viktig. Och man kan tänka så här också att ibland så kan man tänka sig att tröttsamt med det här med hela tiden det här liksom tjatet om man ska vara brinnande och sådär. Men jag tror att om vi tittar hur vår värld är funtad så finns det en tröghet inbyggd i världen därför att synden och mörkrets makter är hela tiden närvarande. Och det gör liksom, om man tänker sig så här att om du har någonting som en trädgård eller vad som helst, låt säga en trädgård i början då, så liksom om du inte håller upp den här trädgården eller försöker sköta om den, då kommer ogräset av sig självt, andra saker kommer att växa in. Om du har en dörr som liksom du inte smörjer, så kommer den att börja gnissla och bli trög liksom. Allt som är oanvänt, allt som inte liksom på något sätt upplivas, det blir trögt så småningom. Och därför så tycker jag att det finns en plats hela tiden för den här biten. Och jag tycker att det också är väldigt tydligt i Jesu undervisning hela tiden. Hur han är djupt medveten om den tröghet och den seghet och det motstånd och den benägenhet som finns i människans liksom natur på något sätt sen så som hon kommer in i världen och den världen hon lever, att hon hela tiden behöver den här pushen. Men sen finns ju då att om man identifierar hela sin kristna vandring, så man tänker att mitt kristna liv är inte bra, Gud är inte nöjd med mig, det är liksom om inte liksom det sker, om inte blinda ser och döva hör och döda uppväcks varje möte, då är det ett dåligt möte, eller då är vi dåliga kristna, eller då är det ingen mening vad ska vi då göra, då bara allting liksom, då har man ju också fel, för då har man ju liksom satt en slags bedömning av vad som hur liksom det här livet ska vara hela tiden. Och vi vet att, som jag sa, livet går upp och ner. Så det gäller att få en balans. Det gäller verkligen att trycka på i tider för sånt här. Men det gäller också att bygga ett liv. Ingen människa orkar. Liksom. Det är ungefär som att säga så här till en elitidrottare. Att du ska springa ditt maratonlopp du ska göra den här prestationen varje dag hela tiden. Det går inte. De måste återhämta sig. De måste komma tillbaka. De måste liksom få ny energi. De måste vila och hämta kraft och sådär. Och jag tror att det är så i människans liv också då, va. Men jag tycker att bilderna finns ju där, om vi säger. Paulus jämför ju oss med en olympier. I första Korinthierbrevet 9 han säger så här. Ja, den som springer för att vinna segerkransen och vet att det finns bara en som kan vinna, säger så ska ni springa, eller liksom jag slåss inte i luften, jag slår inte i luften när jag slåss, utan jag ska träffa målet och så vidare och så vidare. Så de här bilderna finns, jag kastar, glömmer det som är bortom, jag sträcker mig mot det som är framför för att vinna det pris där uppe som Gud har kallat mig. Så de här bilderna finns hela tiden, så att säga, i där. Men jag tror att vi måste tänka på livet samtidigt lite grann som om vi skulle tänka på en elitidrottsman, att ja, det är riktigt för oss att satsa. Vi är inte motionsjoggare på det viset. Liksom, det är inte vårt mål att vara några som lever lite så här, ja, men jag kan sitta från soffan och kolla istället. Nej, du är kallad att vara indragen i det, att vara intensiv, att vara engagerad, att vara liksom med. Det är målbilden för varje troende, tror jag skulle säga. För Paulus säger, det är så vi ska tänka alla vi fullkomliga, säger han.
liksom med Filippe bredvid där. Så att jag tror att det är målbilden, så vi gör inte fel när vi söker att dra människor in i det. När vi inte säger att det är okej att gå och lulla runt och ha din relation med Gud liksom på egen hand och sådär. Och göra saker när du känner, och det finns ingen liksom, det kan inte jag se, utan det finns den här målbilden. Och man skulle kunna ha dussintals texter här bara rakt av och bara säga, tala om både Jesus, Paulus, Peter och så, alla hoppa liksom målar upp det där. Men vi måste också inse att vi kan inte köra det där skidloppet liksom varje dag, 5 milen varje dag. Vi kan inte pressa oss till det yttersta varje sekund. Vi kan inte liksom vara i den där intensiva saken hela tiden, utan vi behöver återhämtning, vi behöver vilan, vi behöver vänskapen, vi behöver relationen, vi behöver njutningen, vi behöver glädjen, vi behöver livets de andra beståndsdelarna. Och där blir faran att om vi sätter då hela tiden att vi kan säga att vårt liv är inte bra om vi inte är i det där liksom pressar oss till det yttersta varje sekund och varje stund, då blir det ju naturligtvis väldigt destruktivt, för att då kommer människor gå sönder. Mm. Jag kan tänka mig också att jag kan uppleva att ibland så kan det här med talet om väckelse och längtan efter väckelse bli ett alibi för att inte göra någonting. Det är alltså egentligen tvärtom. Man tänker, om inte Gud kommer på det här otroligt övernaturliga sättet och bara drabbar hela Sverige, det är det vi väntar på till dess, så går vi i kyrkan och ber lite och sådär. Att det blir en slags felaktig passiv väntan istället för att ta varje tillfälle som det står att predika. Mm. Och jag tror att det där är ju, det ena bör inte stå mot det andra egentligen. Och jag tycker det är sorgligt också när man väljer spår. Mm. Det verkar för mig som att Herren inte har gjort det. Mm. Utan han verkar på båda sätten. Mm. Om man tänker sig första generationens troende. Och det blir ju en slags målbild för oss också, tycker jag. Som är, därför är relevant för oss att ta till oss. Där ser vi åtminstone kraftfulla nedslag som starkt och mäktigt förändrar liksom floran i det här landskapet, kan man säga, det andliga landskapet. Mm. När man först Jerusalem, församlingen, upplever en enorm liksom nedslag och tillväxt under liksom ett årtionde efteråt, åtminstone liksom upplever en väldig rörelse kring det här, och många judar kommer till tro och så vidare, och sen sprider det sig ut. Vi ser i Samarien en väldig väckelse, vi ser det liksom vidare i Asien. Vi ser Paulus säger att deras framgång att predika evangeliet är att det har hörts överallt i mindre Asien, alltså nuvarande Turkiet, på den sidan Rom då, som man kallar från östra sidan och så vidare. Så att vi ser den här biten, men vi ser också att i generationerna efter så tappar man till viss del den här biten, men man får fram andra delar då som är också starka i hela Nya Testamentets undervisning, nämligen till exempel omsorg om varandra, kärleken, välgärningarna, ödmjukheten, trofastheten, liksom viljan att stå fast, att inte förneka sin frälsare, att bry sig om dem som ingen annan bryr sig om, värna för det som alla andra struntar i liksom våga livet för sin tro, alla de här bitarna som också blir extrema incitament för människor att liksom tro på att Jesus är Herre och att han är verklig. Och vi ska inte glömma att all de här karismatiska gåvorna fortsätter att verka under den här tiden, så de tar inte slut. Men vi kanske inte ser de här i alla delar, de här liksom väldiga vågorna som vi hör om där i början. Men de återkommer ju senare som historien som jag pratade om, man har plockat upp dem igen. Så jag tror att du har helt rätt att det kan finnas den här lite mer, att det blir nästan viktigare att alltså att det vi gör när vi vinner en, det liksom blir inget, det är inget kul. Eller ha en alfagrupp på 7 personer, vad är det för roligt liksom? Nej, vi vill ha 7000 eller 70000 och sånt där. Det är det. På en gång. Ja, på en gång va. Och men jag tänker så att varför måste vi välja, eller liksom varför ska vi välja? Utan vi kan ju öppna för Gud, och Gud kan få göra de här sakerna, men vi måste samtidigt ta vårt ansvar och säga så att det är en människa som vi vänner. Vi måste i församlingarnas vardag, så måste vi implementera sätt att bjuda in människor och låta människor komma in i en familj
och känna liksom att här är min plats, här är jag älskad, här är jag uppskattad, här är jag en mening, här är jag syfte, här är jag en uppgift, här är ett uppdrag och så vidare, och sätta in dem i den här biten. Och sen så tror vi på att Gud igen och igen kommer att komma på det här viset. Och det var som du sa i början också, det var precis det du sa. Ibland så behövs det riktigt stora verktyg. Eller det behövs stora grävmaskiner för att flytta stora berg. Och det är en tro som väcks när vi ser Gud komma ibland oss. Liksom. Och hans ande utgjuts. Plötsligt så blir vi på något sätt tyngdlösa. Liksom vi bara, whoo! Allting är möjligt. Vi bara finns i det där flödet. Och när vi har varit i det så vet vi vad vi pratar om. Vi vet vad Gud kan göra. Och det är också en otrolig, otrolig tillgång. Även i tider då det inte riktigt är så. Så bär vi med oss märkta av den där biten. Att kommer inte undan riktigt. Nej, och vi liksom, precis. Så jag tror att den biten också är med att, liksom att, jag tänker så att för mig personligen har det liksom varit omöjligt att sluta. Jag vet, många andra, de liksom passar sitt liv och sådär lite grann, ser man ju då och sådär. För mig har det varit omöjligt att göra det. Alldeles säkert för att jag har märkt av vissa sådana här saker. Alltså det känns att det går inte, man blir inte densamma igen riktigt på det viset, tycker jag. Så att, men jag tror att vi behöver ha en balans i det hela. Jag tror att vi behöver en omsorg om människor. Jag tror att vår längtan efter väckelse får inte bli en anledning för oss att liksom inte se individer och människor och deras vardag och deras liksom situation. Så att liksom vi börjar på något sätt när det kommer vissa vågor, då kan man begära vissa saker som man kan göra när det inte är så på något sätt. Och det är märkligt. Alltså, det finns ett gensvar där också. Det finns något slags gensvar där, och då kan du också, det var precis som du berättade här tidigare, då kan du liksom sätta igång nästan vad som helst. Folk säger ja, vi kör, kom igen liksom så här. Och andra tider känner du alltså att när du försöker det så liksom så går inte det riktigt. Och du kan tycka att det borde gå, att människor borde gensvara för det, och så är det ju. Absolut. Tycker att människor, men det går ju inte liksom, och då måste man bara visa omsorg för människorna och tacksamhet och glädje för det som är just nu. Det är inte vi är inte domare över människor. Det är inte vår sak att liksom bestämma över människor eller så där, utan vi kan bara tjäna Gud och fortsätta spana ut över havet efter vågen. Exakt, och vara engagerade och vara brinnande, vara liksom, det här är ju hela den här biten, väckelse är ju ett uttryck för att vi har blivit berörda av Herrens kärlek, och den vill vi förmedla till alla så mycket vi kan. Och sen finns det alla möjliga typer av utmaningar och avarter och grejer som kommer med det här. Men jag tycker inte man ska skrota saker för att allting, Jesus beskriver och säger så här att han beskriver väldigt tydligt verkligheten i Guds rike. När han talar om liksom så här, den här liknelsen med vetet och ogräset. Liksom, och säger så här att liksom det, men det är så här det kommer vara. Ja, men vi vill fixa till det. Vi vill ha det perfekta. Om inte väckelse kan vara helt liksom bra. Om inte alla predikanter kan tala liksom så rent och fint och osjälviskt som man ska göra. Om de inte kan vara så liksom så helgade. Eller om inte folk kan sluta liksom larva sig och rulla runt och hitta på egna grejer. Eller vad de nu gör för någonting. Ja, då ska vi inte ha den här biten. För då är den så här. Men den rätten har vi inte. Och så kan vi inte tänka på något sätt. Det kommer aldrig vara på sånt sätt. Däremot så behöver vi inte, med det menar jag inte på något sätt att vi ger en legitimitet att inte liksom, liksom urskilja vad som är vad. Det ska vi självklart göra. Men jag tror att verkligheten är den så länge vi är här att det kommer att vara en blandning. Men det gäller bara för oss att ha fokus på säden och på skörden. Och det gäller för oss också att veta vad Herren har kallat oss till. Så att vi kan korrigeras hela tiden mot de bitarna. Och därför så är ju all förutsättning. Den största faran är ju när människor inte rotar i Guds ordet ordentligt. Utan det ska du få gå in på strax. Jag vill bara kasta in här också att om vi kommer att avsluta den här kvällen med att ha förbön, om du har förbönsämnen, det är någonting du har behov av, det finns någon form av kris eller behov i ditt liv, så får du jättegärna skicka in ett bönämne på Facebook
i kommentarsfältet där. Eller så kan du mejla till oss eller på det sättet komma i kontakt med oss. Och så kommer vi att be för dina behov senare ikväll. Jag vill också säga att vi pratar om väckelse här ikväll. Bland annat därför att vi har en så kallad väckelsekonferens. Revival Days som är nu på fredag, lördag, söndag i Free Lane Church i Upplands Väsby. Det är en plats man lätt kan ta sig till med både tåg och flyg om man så vill. För att det är Arlanda ligger nära. Och tåg och bil och allt möjligt. Så välkommen på de dagarna. Du kan gå in på freelanechurch.com så kan du läsa hela programmet. Hjärtligt välkomna på det. Nu får du lyssna på en sång. Sen kommer du få höra Peter Nordberg dela ordet. En kort undervisning innan vi går in i den sista delen av den här kvällen. Så håll till godo. Ja, jag tänkte dela med dig några tankar kring det här med just hur viktigt det är med både det faktum att du förstår kopplingen mellan att verkligen kunna och förstå Guds ordet såväl som att ha en andlig erfarenhet kopplat till det. Jag tror så att vissa saker är såna som att om du har en andlig erfarenhet men du har inte ordet att koppla det till, så förstår du inte vad som händer och du kan få en helt felaktig upplevelse och det hela kan rinna ut i sanden så att säga. Men å andra sidan, om du vet ordet väldigt väl, du vet vad det står, men du har ingen andlig erfarenhet som är kopplad till det. Det är ingen Guds kraft som har kommit in i dig och förlöst det. Så kan du vara lika vilsen också och du kan gå miste om vad liksom det här ordet egentligen pratade om. Jesus säger ju en gång till de judar som var runt omkring, så säger han så här till mig: ni forskar i skriften och finna evigt liv, men ni vill inte komma till mig för att få liv, säger han. Så där säger han så här att det är det här mötet. Och man brukar säga så här att all typ av förkunnelse, all typ av undervisning egentligen till sus ska leda dig till en plats där du möter en levande Kristus. Om det bara är en teori, om det bara är någonting som du kan, om det är någonting bara som du känner till eller som du kan upprepa, då är inte det syftet med Bibeln. Bibeln är att Guds ordet är till för att du ska föras till Jesus och få ett möte med honom som den personliga uppståndne frälsaren och Herren hela tiden. Och det här ser vi redan från början i när församlingen föds. För att när lärjungarna då samlas uppe i det övre rummet som du känner till, som vi läser om i Apostlagärningarna 1 och Apostlagärningarna 2, så är de där i bön tillsammans och så faller ju den helige ande över dem. Och nu får de helt plötsligt en otrolig kraftfull erfarenhet av Gud den där stunden. Han gör någonting i dem som är övernaturligt och som skapar ett utrymme inom dem som inte de har förstått. Och då kan du tänka på det, att det som är egentligen kraftfullt i tanken med det här, det är att de redan har mött den uppståndne Jesus. De redan har sett honom, de har liksom varit med honom under 40 dagar där och han har visat sig för dem, han har undervisat dem. Men när den helige ande kommer, den här utgjutelsen av Guds kraft och liv kommer, då plötsligt så finns det en helt annat utrymme. Någonting helt nytt kommer på plats i dem själva som de inte har kunnat förstått, inte kunnat sett, inte kunnat uppleva sedan tidigare. Och det är den här andliga erfarenheten jag talar om. Så de raglar ut där på gatorna fullständigt uppfyllda av Guds ande med en kraft och ett liv som förut. Men nu händer någonting väldigt speciellt i den där stunden då när Petrus, det står att Petrus trädde fram. Och då kan man säga så att alla erfarenheter vi gör måste liksom på något sätt kopplas till vad Gud har lovat, vad Gud har sagt och vad Gud har på sitt hjärta. Annars blir de inte någonting som kan leva vidare. Det blir ingenting som någon annan kan plocka fram. Och då när Petrus skriver fram här så säger han så här, det vers 14 i Apostlagärningarna 2 står det så här: då trädde Petrus fram tillsammans med de 11 och tog till orda och talade till dem: ni judiska män och alla ni som bor i Jerusalem,
Detta bör ni veta och lyssna nu till mina ord. Det är inte som ni tror att dessa är berusade. Det är ju bara tredje timmen på dagen. Nej, det är detta som är sagt genom profeten Joel. Det ska ske i de sista dagarna, säger Gud. Jag ska utgjuta av min ande över allt kött. Era söner och era döttrar ska profetera. Era unga män ska se syner och era gamla män ska ha drömmar. Ja, över mina tjänare och tjänarinnor ska jag de dagarna utgjuta av min ande och de ska profetera. Jag ska låta under synas uppe på himlen och tecken nere på jorden, blod, eld och rök. Solen ska vändas till mörker och månen i blod innan Herrens dag kommer, den stora och heliga. Och det ska ske att var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Och så när Petrus nu säger de här orden så förlöser han ett skeende. Han förlöser någonting som andra kan kliva in i. Tänk nu ett ögonblick här nu. Om det vore så att, för det första kan man säga så här. Petrus och de andra lärjungarna, de hade aldrig förstått innebörden i det här ordet. Om inte den heliga ande hade kommit över dem på det viset. Om inte den heliga ande hade drabbat dem på det här viset, då hade de aldrig begripit vad Joel 2 talade om. De hade bara spekulerat, de hade bara hoppats, de hade haft sina bilder, de hade haft sina liksom, tankar kring det hela. De hade inte haft en aning egentligen om vad Joel talade om. Nu plötsligt fick de en aning om vad Joel talade om. Men det faktum att Petrus gick upp och talade och beskrev det här, det gav nästa steg, nämligen att du och jag kan längta och välkomna samma situation. För att om inte Petrus hade klivit upp och proklamerat ordet kopplat till den här andliga erfarenheten, då hade vi bara tagit det som en happening. Då hade det varit något jättehärligt för dem. Då hade det varit något som de upplevde, och det hade inte på något sätt förminskats på något vis. Och varit sämre för det. Men de hade varit de som upplevde det. De hade varit de som hade varit lyckliga av det. De var de som hade blivit fyllda av Guds ande genom det. Det var de som hade liksom varit med om det. Och så var det. Där var det slut med den saken. Och så är det många gånger när vi har andliga upplevelser. Så kopplar vi dem inte till ett större skeende ibland. Utan de blir liksom privata, kan man säga. De handlar om att Gud mötte mig. Och det finns ett sådant jättebra exempel, tycker jag, i Bibeln. Där ni vet när Zacharias får en uppenbarelse av ängeln Gabriel. Kommer och säger att ni ska bli havande och din hustru ska få föda en son. Så där. Och sen i hela den här berättelsen då. Så när han kommer hem och berättar det här för Elisabeth och hon blir gravid. Då säger hon så här. Detta Herren gjort med mig för att ta bort min skam, säger hon. Och det var ju sant i och för sig att han gjorde det för att ta bort hennes skam. Men Gud gav inte bara henne barn för att hon skulle bli av med sin skam. Hur underbart och fantastiskt det än var. Utan Gud gav henne den här erfarenheten och henne ett barn för att han skulle genomföra sina syften. Och det tror jag är det viktigaste för dig och mig att upptäcka. Att när Gud verkar med oss på det här kraftfulla sättet. Det dör snabbt och stannar med oss och blir vid oss om vi inte kopplar det till det större skeende som Gud håller på med. Om inte vi förstår att min andliga erfarenhet, det som Gud gör med mig just nu, det hänger ihop med han som han gör. Och det var det som skedde när Petrus nu klev upp där och verbaliserade och sa det här. Då plötsligt så vart det någonting som massor av andra människor kan kliva in i. Massor av andra människor kan hålla sig kvar i den här biten och göra den här biten. Så jag vill uppmuntra dig till ett. Att verkligen välkomna andliga erfarenheter i ditt liv. Guds kraft på riktigt. Längta efter det. Sök efter det. Hungra efter det. Törst efter det. Men samtidigt förstå när du upplever det. Och det är för dig. Och det är för att Gud ska ta bort din skam. Hela dig, befria dig, uppfylla dig, sända dig, kalla dig, utrusta dig. Vad du är för någonting. Så hänger det ihop med ett större skeende. Och du måste hitta det skeende. Du måste koppla ihop det. Så att du kan vara med i det som Gud gör. Och förlösa det. Och så att andra kan kliva in i det. Och därför är det så viktigt med det här. Ska vi säga väckelse eller förnyelse. Eller utgjutelse eller vad du kallar det för någonting. För de här sakerna kommer samman. Men det gäller att vi inte stannar i oss själva. Det blir bara emotionalism eller en egen upplevelse. Och det gäller att det inte bara blir någonting som vi teoretiskt talar om. Utan de här sakerna måste smälta samman på ett starkt sätt i våra liv. Och det uppmuntrar jag dig att kliva in i och längta efter. Ja, vi går in i
finalminuterna här för den här kvällen på TV Vision Sverige. Vi är jätteglada för dig som har varit med oss den här kvällen. Det är alltid kul att titta på kommentarerna och se att det är från alla möjliga platser i vårt avlånga land som ni tittare är med oss. Vi är så tacksamma för er. Vi är tacksamma om ni är med och delar, sprider information om att TV Vision Sverige finns. Vi är jätteglada för de partner vi har som har kopplat ihop på det sättet att man är med och ger en gåva varje månad. Det är underbart att veta att man kan börja månaden på en viss nivå. Och vi ber verkligen att fler och fler ska vara sådana partner med oss här på TV Vision Sverige. Tack för dig som är med och ber för oss och ber för Sverige att ordet ska nå ut och att Sverige verkligen ska få bli berört av evangelium på nytt. Tack för den här kvällen. Vi ska gå in här nu och så ska vi be lite grann. För det kom in en del böneämnen. Det finns de som har smärta i sin kropp. Det är sjukdomar. Det finns väldigt mycket nöd för familj och släkt. Man längtar verkligen efter att de ska bli frälsta. Så jag tycker att det får vara en av våra böner här i kväll. Att vi ska be för våra familjer och våra släkter att de ska bli frälsta. Att Gud ska få skörda in fler och fler. De kanske har hört dig tala om det och nu börjar det väl bli dags, tänker vi. Kanske är dags nu att människor börjar i vår omgivning, nära omgivning, kommer till Gud. Jag tänkte att Peter frågade dig om du kunde be för det. Det är någon som ska bli opererad i ögonen imorgon. Det finns smärta i kroppen. Någon som säger jag vill inte ha så här ont. Och det kan betyda fruktansvärda saker, det vet inte vi. Vi har smärta i hela kroppen. Värk i kroppen. Det är mycket smärta och värk. Och olika sjukdomar. Om du vill bara be för hela den kategorin. Ja, vi gör det. Fader, vi tackar dig så mycket för alla dina löften. Och vi tackar dig att det står att alla dina löften har fått sitt ja och sitt amen. I Jesus Kristus. Vi kommer med en väldig frimodighet. Vi vet att det här är ingenting som vi varken kan eller bör försöka åstadkomma oss själva, Herre. Vi är inte läkare, vi är inte kirurger, vi är inte experter. Men vi vet också att ditt ord säger att en rättfärdig mans bön kan förmå mycket. Herre, och vi bedjer i tro till dig, Herre, i kraft av den ställning vi har inför dig genom Jesus. Och bara tackar vi dig just nu för att din helande kraft ska gå ut till de här människorna, Herre. Alla de som har smärta i kroppen och värk och ont på olika ställen. Vi talar till den här smärtan i Jesu Kristi namn att ge vika. Vi bara tackar dig, Herre, att vi kan få tala till den och säga vik undan, gå iväg, bli hel i Jesu Kristi namn. Vi talar till din kropp just nu att Herren Jesu makt och kraft ska bara komma in i din kropp just nu och fullständigt läka dig. I Jesu namn, vi tackar dig Fader för att du är där och verkar. Vi ber också för den här ögonoperationen som ska ske. Vi ber i Jesu namn att den ska gå väl. Vi ber för alla de som är inblandade. Vi ber för en övernaturlig närvaro av dig. Och att resultatet ska bli över förväntan. I Jesu namn så bara förlöser vi det den här stunden i namnet Jesus. Amen. Passar vi på att lyfta upp alla våra nära och kära som vi längtar efter att de ska få det här gudsmötet som vi själva har haft. Ja, vi tackar dig för att vi har fått vara vittnen och är vittnen för vår släkt och vår familj. Men vi ska vara förstlingsskörden. Vi tror på en stor skörd i vars och ens hus. Vi säger som att jag och mitt hus ska tjäna Herren. Vi gör anspråk på att våra familjemedlemmar, våra barn, våra fruar och män och föräldrar och släktingar ut i släkten ska få
en uppenbarelse om vem du är, Jesus, ska få möta dig på ett djupt sätt och kunna omvända sig och bli födda på nytt och komma in i ditt rike, din familj. Ja. Vi ber om det i Jesu namn. I Jesu namn. Vi ber också om ett mod faktiskt för oss själva att vara vittnen i den här tiden. Ja, inte bara i vår familj, men utöver grannskap och arbetsplatser och ute i det här landet. Vi ber om en ny frimodighet för Guds folk att stå upp och vara stolta över Jesus och proklamera honom. Även när folk inte direkt bara börjar heja på en och tycker att det är bra. Utan vi vet att det finns en väg att vandra för var och en, men vem ska de tro på om ingen predikar, om inte nämner namnet Jesus? Så ge oss ett mod, helige ande. Ja. Amen. Amen. Jag tänkte avsluta med två saker. Det ena är att påminna om att du är välkommen om du vill höra Peter Nordberg predika på den här konferensen som är nu i Upplands Väsby på fredag, lördag, söndag i Free Lane Church. Om du speciellt vill höra Peter, ska du komma vilken dag då? På lördag. På lördag så är det Peter. Men då föreslår jag att du kommer redan på fredagen. För då kommer du bli sugen på att vara hela kvällen. Men hjärtligt välkommen. Och sen vill jag också säga att imorgon på Vision Sverige, på live-tv, så har vi en gäst som heter Estelle Sjödahl Lindell. Bassem Mekail från Egypten. Ja, det vill se ut att bli en mycket spännande kväll helt enkelt imorgon igen. Så hjärtligt välkomna tillbaka till TV Vision Sverige. Och var så välsignad och var frimodig i din tro. Det är dags för oss kristna i Sverige att vi liksom tar våran plats. Inte kaxigt och arrogant, men frimodigt och glatt, för att vi älskar Jesus och han är verkligen värd det. Det får vara de sista orden för ikväll då. Tack för att du kom hit. Ord. Ja. Tack Peter, du var med här ikväll också. Så var välsignade.